Ja, kära vänner. Nu är vi här igen. Det går runt. Tiden går runt faktiskt. Så enkelt är det här nu. Eller allting går igen i tidens grums och mögel, sa visst någon en gång i tiden. Och någon gång måste bli den sista. Så är det också. Och vi skriver den 10 november 2021, och minsann, i den här händelselösa sega veckan, då har det hunnit bli onsdag. Och då, som alltid på onsdagar, ja, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, vad ska man säga egentligen? Händer det något eller? Är det någon som har missat att det händer lite grann? Man blir liksom nästan tårögd här nu. Man blir rörd helt enkelt. Ni är fantastiska. Helt fantastiska. Det här går hur bra som helst. Ni märker själva hur det här utvecklar sig. Hur det hela tiden landar på ett sätt och i ett mönster. Som på något vis är det mönster som vi har beskrivit. Ska komma att utgöra utvecklingsförloppet. Det är fantastiskt. Och det är riktigt, riktigt roligt att se hur ni tar till er det här. Det är fantastiskt. Mycket fantastiskt till och med. Det är snudd på ett mirakel, höll jag på att säga, men det är det naturligtvis inte. Men det tyder i alla fall på att vi kan inte göra precis allting fel. Det kan vi inte göra. Vi gör en hel del rätt, med andra ord. Och vi gör det här mer rätt än vad alla andra gör, som vi har upptäckt i vart fall. Så långt kan vi i alla fall sträcka oss. Och ni ska även ha stort tack för de gåvor ni skänker på Swish och Patreon. Att ni hänger på kanalen, att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger på telegramtjänsten. Det är otroligt vad många saker det händer just nu. Och då kan man tänka sig, som man ser till dagens mys som kommer nu här, då är det ingenting om Myanmar till exempel. Det finns en rad olika, så att säga, nådpunkter som faktiskt inte berörs ändå. Ändå är det precis smockfullt med jättestora avgörande delar. Och det kommer så mycket mera. Det är ingenting om Palme, det är ingenting om Estonia. Det är ingenting om Kennedy, det är ingenting om 9-11 och så vidare. Men vi vet alla att de här sakerna är ju intimt beroende och förknippade med allt det här andra som händer. Så det kommer ju också med full naturlighet i det här. Och om vi säger som så att det kommer mer, och det kommer mycket mer dessutom, så kan man börja med till exempel så med det att herr Durham där, han har väl en del åtal på G helt enkelt. Det här fönstret vi pratade om med Sassman, Perkins Coie och så vidare. Stildos igen. Hillary Clinton. Barack Obama. Joe Biden. Och så vidare. Vilka av de här som har sjungit som kanariefåglar under resans gång, det vet vi naturligtvis inte. Men det är å andra sidan ingenting som de torgför med någon större entusiasm i så fall. Med viss självklarhet. Men det kan vi vara helt säkra på, att det finns rätt många som har kvittrat för länge, länge, länge sedan. Och det är med viss naturlighet. Då kan vi säga att vi kan vara helt säkra på att det här är ett folkbildningsprojekt. Eller rättare sagt, idag kan fler vara helt säkra på att det här är världens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och att det här helt och fullt går ut på just folkbildningen. För det är alltså den enda garant vi någonsin kommer att ha. För att inte det här jävla spektaklet ska upprepa sig en gång till. Alltså tiden går igen. Eller
Ja, allting går igen i tidens grums och mögel stiger fram en skrämmande fantom och så vidare alltså. Det här med förräderiet är den ökända hästen från Troja, alltså Karl Gerhard. Och ja, ni vet ju det här och det är som sagt, vi sitter ju i kärnan så det räcker och blir massor över dessutom. Och vi har ju en viktig, för att inte säga helt avgörande roll att fylla i det här. Och hur det här kommer att gestalta sig, det är ju naturligtvis någonting som åligger omvärlden som är mest har varit mest utsatt för de här jävla fasonerna då. Som då ett fåtal svenskar har ägnat sig åt genom att lägga sig i andra länders inre angelägenheter på ett sällsynt brutalt vis. Va? Vi tar vår egen tagning på det där nu. Och det här är ju absolut ingenting som omvärlden har missat. Tro ingenting annat än det alltså. Och då gäller det ju att städa här för omvärlden så inte den här skiten får fäste igen. För det här är ju så att säga asgammalt. Det här räcker ju naturligtvis inte med Axel Oxenstierna eller med ja, den här botniska, eller det här botniska handelstvånget, att gå ju ännu längre bak. Och vi kommer ju förmodligen ganska lätt tillbaka, eller alltså vi kommer ganska lätt tillbaka till det här med ja, Hansan, och vi kommer tillbaka till vikingarna. Men sen har ju vi en lucka där i vår historieskrivning. Den är ju ganska blindfläckig helt enkelt. Och vad beror det på, må tro? Ja, det är mycket som kommer nu. Och det måste vara så. Det här är en styggelse för mänskligheten. Och jag är inte riktigt säker på vad det kommer innebära att kalla sig för svensk utomlands i takt med att omvärldens förståelse för historien utvecklas. Det kan ju vara så att säga rätt så föredömligt av oss att ligga med lite framförhållning i den utvecklingen, så att det inte är de som kommer hit och talar om till oss, för oss då, hur det här har gått till. Det kan de ju möjligtvis göra i sina länder eller ur sina länders perspektiv, men vi ska helst hålla vårt perspektiv på så vis att vi ligger på förkant och visar att vi har faktiskt försökt här göra någonting åt den här situationen när vi väl har upptäckt hur illa det är. Men samtidigt har vi haft svårt att agera i och med att det faktiskt är så starkt som det är. Det här strukturella trycket som den djupa staten har utövat även på den svenska befolkningen då. I form av då hjärntvätt genom utbildningsväsende, genom medier och så vidare, språkvård. Och det här, det känner ni ju till vid det här laget. Och vi har som sagt lite svårt att sia om hur andra länder kommer ta det här när det väl uppdagas. Och det kan inte vara så där oändligt långt från att man börjar upptäcka det här med Lukashenko till exempel och Vitryssland. Och den fan, han har ju haft samma telebolag hela tiden här alltså. Eller telekominfrastrukturbolag här alltså. Och sen hoppar han då över och vänder han om på något vis där och frågar om man är medveten om det här redan när han och Urban Ahlin höll på den tiden. Och det gällde då naturligtvis uran på den tiden. Och ja, vad behövde man det där uranet till? Kan det vara så att man har sålt det där någonstans? Och till exempel om man inte kunde sälja det från Bränslegatan i Västerås, då man fick ta en annan variant där helt enkelt. Kan det vara så? Har det varit så förfinat det här, tro? Eller? Hur kan det vara? Ja, vi måste ju så att säga slipa våra knivar hela tiden. Och vi måste skära oss vidare. Vi har ingen snitslad bana i den meningen i vart fall. Och det är viktigt att tänka på nu här. Vi måste ligga i gentemot omvärlden, och det är inte minst för vår egen skull och våra efterkommande skull. Så är det också. Och sen kan man väl säga att det är ju inte helt osannolikt att omvärlden vill försäkras om att det här inte skenar och vinglar och håller på redan initialt.
och att man så att säga har en kanske inte obetydlig vilja att se till att svensk förvaltning inte är fullt så Stockholmsbyråkratisk som den har varit. Det måste man nästan räkna med, att man vill säkerställa att det faktiskt går åt rätt håll hela tiden. Det är ju bra. Och är man neutral så, ja, för all del, då måste man väl tåla lite transparens, offentlig och allmän insyn i allting. Det är kanske inte det landet som främst ska hålla sig med immaterialrätt. Kanske inte. Nej. Det är mycket som måste ändras. Det är mycket som ligger i ryggsäcken när det gäller den kommande utvecklingen, som vi måste hantera på ett sätt som visar att vi faktiskt är värda att ha frihet. Om inte direkt så i vart fall så småningom. Det är bara så. Och det här lallandet vi har hållit på med de senaste antal 100 åren, hur många det nu är oaktat. Ja, det får det vara slut med nu. Så är det bara. Men det är toppen. Det kan inte bli bättre. Vi befinner oss i ett helt unikt läge i människans historia på den plats där vi nu befinner oss i det här landet. Det är med den här befolkningen. Ja, det finns en hel del att säga. Och som vanligt så ska vi väl säga en vers om de här vaxerifrågorna då, och vi lägger inga mera virologiska aspekter på det där, mer än att vi det är ju ingen virologisk aspekt, för det är en egennyttoaspekt. Vi kan konstatera att den här Pfizer-vdn som sålde 62% av aktierna förra året då, han är i farten hela tiden nu alltså. Den där. Och det där är någonting mycket, mycket udda. Och varför görs det här? Jo, det är för att skapa optik. Det är för att skapa bilden. Det är för att skapa det klara intrycket av vad det här är för någonting. Människor måste förstå. Människor måste inse vad som händer. Vad det är för någonting de ser i ett sammanhang som är större än tv-programmen på fredag och lördag. Och så vidare. Det är den vägen allt måste gå nu. Och som sagt, för de som följer den här kanalen så är det naturligtvis inga svårigheter med att se att ja, det här är ett folkbildningsprojekt, varken mer eller mindre. Och det kan man se ur vad som klargörs då i till exempel då Durhams utredningar och så vidare. Det är till exempel så att det är... Alltså högmålsbrott eller landsförräderi och sådana här saker, det är förmodligen ingenting som en nationell säkerhetsgivare ska ägnas åt. Det är inte så många människor som kommer sympatisera med det. Där går liksom skamgränsen. Den absoluta skam, det kan inte bli värre ju. Ja men då så. Då är det ju, det kan ju, den som håller med det ändå kan ju heller inte förneka, men i så fall är det okej, då är det okej med det fria kriget också. Och då är alltså alla regler borta. Det är bara så. Och det kan ingen komma och säga med gott samvete faktiskt tycker är en bra idé. Det är inte så nämligen. Jaha, och vi har en underlig situation i Vitryssland. Och det här med det vitryska utnyttjandet av migranter, det är... Ja, det är oacceptabelt och det där är lite fantastiskt ändå, måste man ju säga. Va? Var får han dem från? Var kommer de ifrån allihopa? Jag har liksom någon slags uppsamlingshit där. Hur blir det så där egentligen? Det där är ju faktiskt mycket speciellt. Det här med Belarus taktik och utnyttja migranter för att sätta press på EU, det är oacceptabelt, säger man då så där. Ja, men vänta här nu liksom. Det är ju Lukashenko igen då. Och hur kommer det så att de är där? I första läget. Är det någon som har skickat dit dem? Vad de skickar dit dem för i så fall? Är det för att destabilisera i Vitryssland så, i så fall? Men så skulle det inte vara. För då skulle de ju säga så. De här som tycker det är oacceptabelt. Och Lukashenko bara skickar dem vidare till de som har skickat in dem i hans land. Till exempel.
Säg inte att det är så, men hur det nu är då. Som exempel på så. Då får man ju förståelse för att han gör som han gör då. Eller? Mm. Och det här är ju en utmärkt hävstång för att åstadkomma en rad olika politiska effekter i så mått då. Polen till exempel är numera inblandat i den här diskussionen också. Och det blir ju lite tokigt det här. Lite småkomiskt skulle man kunna säga rent utav. Men det kommer vi tillbaka till lite till också i det här. Jaha, och vi tar väl lite svenskt då, skulle man nästan kunna säga att USAs flotta då har officiellt sjösatt ett skepp uppkallat efter Harvey Milk, en kontroversiell politisk aktivist som utnyttjade utsatta tonårspojkar och försvarade Jim Jones till exempel och i ett annat sexuellt monster, eller vad vi ska kalla det för, och som blev en av de mest ökända massmördarna, sektledarna där i amerikansk historia. Det där är ju lite sådär optikskapande skulle man kunna säga. Ja, men ändå. Man ska inte säga att den här Mnuchin är dålig på dramaturgin. Det får man inte säga. Alltså. Fan eller? Alltså, det är han inte. Det där är ju fan lite roligt. Alltså. Det är dråpligt helt enkelt. Och jag vet inte vad som finns att säga riktigt i den delen. Men man skrattar i alla fall lite åt det. Det får man ju säga så här. Ja. Och Polen då om det här spända läget, de tycker att EUs säkerhet står på spel då, och som sagt, frågan är ju var Lukasjenko får flyktingarna ifrån alltså. Och i Polen så har man ju då naturligtvis sedan en historia av, ja så att säga, den svenska syndafloden, eller som man själv uttrycker då, 1648 eller freden i Västfalen då, när den svenska syndafloden bröt ut över Europa. Och det innebär ju naturligtvis att det har ju satt sina spår i förvaltning och administration under rätt lång tid. Och det där är ju en kultur som så att säga inte ger sig själv så särskilt lätt. Utan den har ju tendens att förfina sig för att eliminera risker för upptäckt. Så är det ju också. Och till slut så genomsyrar den allting. Det går inte för så särskilt många att, så att säga, gola ner den här. Av det enkla skälet att alla är inblandade i princip då. Som har möjlighet att göra någonting åt det. Och det är förmodligen den situationen som Polen befinner sig i idag. Och där har det ju varit en hel del såna här historier kring det här med Kachin och det här flygplanen som störtar och det här. Det ska man inte glömma bort då. Å andra sidan ska man inte heller glömma bort att det var ganska lätt att korrumpera solidaritetsrörelsen där i Gdansk på varvet med Lech Wałęsa. Det ska man också komma ihåg i det här. Han fick ju sedermera jobb på Pepsi och nu är han alltså åtalad för en massa olika ekonomiska oegentligheter. Ja, det är ju en soppa som heter duga och den är gammal. Den har kokat länge och den är övergäst. Since long way gone alltså. Jaha, Sverige har då de här hackarna och vi har ju Konsum och det här med attacken mot Konsum, och det där är ju fantastiskt alltså att se hur, för så säger man då på en, ja vilken dag det nu var, då var det i måndags eller tisdags då, att det skulle inte bli någon gripen när de var utomlands och så vidare, men se, det blev det ändå alltså, så blev det det, ja det var ju fantastiskt. Och då så skriver man i Omni så här då, att två hackare gripna efter attacken mot Coop då, för kopplingar till det ryska hackernätverket Revil eller R-Evil. Och det där är ju för vad det är. Alltså, det är inte lika dumt som det här båtdopet, men ändå, det är ganska korkat i alla fall. Sverige har bidragit till Europols insats genom att bistå med underrättelseinformation. Eriksson heter personen som uttalar sig, och han kan inte uttala sig om informationen från svensk polis har varit avgörande för att gripa personerna
men konstaterar att det absolut finns ett värde i den information som har delats vidare. Vi har utrett ärendet med anknytning till R-Evil under en tid tillbaka och de utredningarna har vi delat med oss av till det internationella samarbetet, säger Eriksson. Och de i sin tur måste väl då grunda sig på någon form av underrättelsetjänstinformation och den kommer ju då med all säkerhet från avlyssning och då kommer ju frågan osökt upp då, hur kommer det sig att de har fått tag i avlyssningen från andra länder? Ja, om vi bara håller på, vi ändå håller på i de här trakterna och grejer och har sig, så vet ju vi hur det gick till i Uzbekistan till exempel med Gulnara Karimova och de system som man hade sjösatt där och driftsatt. Det vet vi ju redan. Det behöver vi ju inte vara osäkra på. Det har ju till och med Uppdrag granskning i skademinimeringssyfte redovisat. Det finns liksom ingenting kvar att diskutera. Och det är förmodligen inte så att man har stängt ner de här grejerna. Och man kan väl säga så här att möjligheten eller risken för kanske snarare då att man har använt de här systemen kontinuerligt, alltså fortsatt med det för att kunna utöva påtryckningar mot de här respektive statsförvaltningarna där man har agerat. Den får vi väl ändå se som ganska väl tilltagna. Möjligheten är nog väl tilltagna, är de inte det? De är definitivt inte obefintliga. Definitivt inte. Det ska man nog tänka på nu. Det tror jag. Ja, och det är ju lite småtrevligt att konstatera det att nu är det ju faktiskt upplagt så att nu kan ju vem som helst se det. Det där kan ju inte ni veta om inte ni har lyssnat helt enkelt, kan man ju faktiskt konstatera. Och det är helt, eller har ni suttit hemma som han Börling där som löste problemen med kryptomaskinerna, är det samma det här eller? Ja, det är nog samma, det är det nog, men det har nog inte gått till riktigt på det sättet, utan det var nog liksom teknologi och teknologiska landvinningar då såväl som nu, helt enkelt. Och det var systematiserat. Det har liksom inte varit, det har inte varit någon annan, det är inget annat MO alltså, eller modus operandi då, men det är samma MO hela tiden och det är dessutom samma jävla lirare som håller på, eller samma intressegrupp, samma intressen ska vi säga, personerna växlar eftersom tiderna går, men det är samma familj i grund och botten. Och den här familjen, den behandlas inte likadant som den alltid har behandlats tidigare. Det är någonting som har förändrats ordentligt. Jag tror inte någon missar det. Och då kommer vi till den här frågan. Vad har alla andra varit under hela tiden? Och varför är det så? Hur kommer det sig? De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de har inget val. Säger de inget nu, då är de helt borta för tid och evighet. De måste säga så här mycket som de säger nu för att inte alla ska sluta lyssna på en gång. Men det är fortfarande så att de har redan tappat det. Folk tittar fortfarande för att se vad de säger och konstaterar att de försöker hänga med. Det gör de inte. De är för alltid förlorade i de här sammanhangen. Det är inget annat. Ja, det är trevligt skulle jag vilja påstå. Det är så jävla trevligt så det borde vara förbjudet för civila, så att Sven Borman som var gammal militär. Ja, haverikommissionen angående de här tågen som åker runt på Malmbanan. Där. Jaha. Och man ska då göra en undersökning av det här då. Och den kan dra ut på tiden och man vet alltså inte riktigt vad det här är för någonting. Det kan ju dra ut så in i helvete på tiden rent utav. Mm. Och sett i det första vi sa idag. Kan det vara så att man behöver skaffa sig tidsutrymme i det här för att inte få handlingsfriheten beskuren? Och att det här är någonting som koordineras ur ett
internationellt geopolitiskt perspektiv. Till exempel med fyra gubbar på en tecknad bild som håller varsitt förstoringsglas och har en skamlös cefalopod som ligger och krälar. Han har någon form av tatuering i pannan, den där. Ja, runda prylen. Den globala prylen helt enkelt. Ja, en globalistsymbol utan dess like. Till och med centrum i solsystemet. Fantastiskt. Fantastiskt. Det är lite så, va? Trevligt helt enkelt. Det är lite småmysigt det här med mys numera. Jaha. Elever försvinner utan spår. Det skulle aldrig tillåtas med etniskt svenska barn, gnölar Nyamko Sabuni. Och är det så att Nyamko har någonting att berätta så i de här sammanhangen? Och det borde hon ha, faktiskt. Så att hon säger så, det kan ju innehålla en hel del saker. När det gäller adoptionsbyrån så är det inte så många längre som tvekar om huruvida man har bedrivit handel med barn. Och frågan är väl egentligen så jävla krass. Så att det är snudd på en bizarr ton på det här. Men hur många av de här stackars barnen har sålts av sina föräldrar? Mm. Så kan det ju vara. Så kan det ju vara. Och det här med hedersbrottsligheten. Det är ingen som tycker det var konstigt. Tänk vilket pådrag det var i tidningarna. Tänk vilket pådrag det var i tidningarna om det här. Om Mona Sahlin. Oj, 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 oj. Mm. Mona tänkte inte stå vid någon skamspåle och bli bespottad. Det tänkte hon inte göra. Sa hon ju tydligen själv. Tydligt själv sa hon. Mm. För vad då, kära Mona? Har du gjort något som du skäms över? Ja. Hur illa kan det vara? Är det någon som på allvar tror att det kan vara så mycket mer illa än i just det här landet? Allvarligt talat. Med rasbiologi, arresteringsprocesser, gensaxar och så vidare. I en ändlös räcka med rackartyg. Ja, vad ska man säga? Det är ju bara att beklaga oss själva, för oss själva, och se till att göra om, göra rätt och göra bättre. Vi har ju liksom inget val. Det går ju inte i dagens läge att säga att, ja, jag menar, det var redan på Louis De Geer och Axel Oxenstiernas tider, och det var Bartolomé, och det har varit liksom, det där har aldrig varit något annat. Aldrig någonsin överhuvudtaget. Rasbiologins tillkomst, eugeniken, eutanasin för all del, Vippeholm, Ryhov och så vidare, Frösön. Massgravar, alla hade varsitt kapell, hade hand om kyrkobokföringen, hade någon hamnade i den rullan, så försvann de för tid och evighet, återsågs aldrig. Och så vidare och så vidare. Man systematiserade det här då. Kan det vara så att man har gjort såna här jävla dårskaper senare då? Eller var det bara en gång då? Eller en halv gång? Kanske nästan ingen gång? Hur kan det ha varit egentligen? Vi kan säga så här. Vi kan i vart fall inte helt bortse ifrån den möjligheten, och därmed får vi också utgå ifrån den. Vi kan liksom inte utgå ifrån någonting ljusblått, lite sådär lullulligt borta vid horisonten som vi tror att det är. Och sen hoppas vi på att det här andra, det kommer aldrig kapp, för jo, det gör det. Allting går igen i tidens grums och mögel. Stiger fram en skrämmande fantom. Det är så. Och där står vi, helt enkelt. Och det är vad vi har att verka utifrån. Och det kan man ju tycka är lite bra, kanske. Jaha. Det är Kim Jong-un som har
lösningen på det här med svält frågan i hela världen. Och nu börjar vi väl kanske tycka att ja, vad ska vi säga, nu kan man ju inte ta ansvar för andra människors tankar och känslor på det viset, men man kan väl nästan säga att det uppstår en viss förlägenhet så här, den kommer liksom upp i halsen så där, och inte min otvättade och orakade hals då, utan ja, det är på liksom en mera kollektivt plan så, alltså när man känner, men vad i helvete alltså. För när man säger så här då i Aftonbladet att Kim Jong-un, han har ett recept mot svält, och det är att de ska äta, Nordkoreas folk då ska då äta svarta svanar. Och då kan man väl säga, så när Aftonbladet gör eller inte gör då naturligtvis, vi får väl ändå se det kanske för vad de är tvingade att göra också i det här, men det blir ju lite sådär halvtokigt om man skriver till exempel så här då, att det här är en del av den kreativa lösningen myndigheterna serverar och det hungrande folket, rapporterar landets statliga television då, påstår då Aftonbladet. Och hur det är med det, det vet inte vi. Och jag vet inte om Aftonbladet vet heller, men det får vi låta, vi tar dem på orden i alla fall. Vi tar ett nominellt värde så att säga. Flera av landets tidningar hävdar att svanköttet är en värdefull näringskälla och pekar inte bara på näringsvärdet, att det är en fullödig proteinkälla. Och så heter det inte men också, lite utan också, de skriver lika kryckigt som vanligt, utan också köttets egenskaper att stoppa cancer. Och det är då, hävdar man då, att Kim Jong-un anför. Och nu heter det, ja, och ja, vad ska man säga? Det är i alla fall inte den här full av kuk och kalsong den här gången, i alla fall vad han hette. Ja. Flera av landets tidningar hävdar att svanköttet är alltså en värdefull näringskälva och den stoppar cancer. Ja, är det verkligen säkert att han gör? Är det säkert att Nordkorea är på den mentala nivån att sånt går hem? Eller längtar de efter västerländsk freds- och demokratiutveckling förstås? Ja, det kanske det. Ja, ja, ja. Svarta svanar är sällsynta och vackra att se på. Dessutom är de vackra att se på. Alltså, deras kött är utsökt av medicinsk verkan. Grunden är lagd för uppfödning i industriell skala för att aktivt bidra till att förbättra folkets levnadsvillkor, skrev nordkoreanska tidningen Rodong Sinmun i förra veckan, och utan att lägga några nya tolkningar på hur namnen, alltså man kan säga så här, det är propionomen så det räcker, och jag är inte så säker på att det finns sådana där, och finns det sådana så ja, jag vet inte vad man ska säga. Svarta svanar lever vanligtvis i vilt tillstånd i sydvästra och sydöstra Australien dessutom, så där, det är nära till hands då, så här. Efter de är så sällsynta har svarta svanar blivit en statussymbol, men också kopplats till ondska. Svarta svanar har ansetts vara djävulens redskap, som de flesta svarta djur, skriver South China Morning Post. Men en svart svan annars är ju alltså en oförutsedd händelse. Och i den meningen finns det ju kanske en möjlighet att Aftonbladet har en viss liten poäng i den här saken. Och det kan ju vara så att det kommer en oväntad händelse helt enkelt. Och det kan ju vara så att Kim Jong-un, han har några saker att berätta. Ja, han kanske har ärvt arkiv, kanske. Vem vet? Av sin far, till exempel. Och man skulle kunna tänka sig så här. Om Donald Trump har haft en lite mer nära relation till Kim Jong-un, vilket man nästan har, jag tycker man har anledning att misstänka att det har varit lite mer, så att säga, precision i kommunikationen där vid lag. Och Korea och är ju vad det är då, eller koreanska halvan och Nordkorea och Sydkorea och så här. Det är ju liksom någonting som ovillkorligen leder till att man tänker så här, men om man nu har då det här är ett folkbildningsprojekt nu då. Och då är det ju så att då är ju det här planerat och inkluderat, det här valfusket och Joe Biden, Donald Trump såg det alltså som nödvändigt att göra Joe Biden till president för att kunna exponera den djupa staten i det här. Och sen kommer alla de här följdförloppen som vi ser nu veckla ut sig framför oss.
Och ja, då är det väl så kanske att då har man nog sett till att frågan om Nordkorea och det här med EU är konstigt. Det måste ju alla tycka ändå, att det här med att Sverige har varit skyddsambassad åt i princip hela Five Eyes då och så. Ja, och så vidare. Och kommunikationerna har liksom gått genom Sverige hela tiden till västlandet. Mm. Och det var naturligtvis Donald Rumsfeld som sålde in reaktorutrustningen till Nordkorea 2003 där. Mm. Och han jobbade för ABB då. Ja. Det är konstigt. Men det har ingen betydelse för någonting kanske, nej. Och då blev ju Nordkorea den här kärnvapenmakten. Och det behövdes ju, för då var ju, så att säga, det kalla kriget var ju borta i den meningen då, eftersom Ryssland var ju liksom inte Sovjetunionen längre och så. Men vi måste ju fortfarande upprätthålla rädslan och skräcken för kärnkraften. Annars så skulle ju oljeindustrin kanske inte må så bra, eller? Nej. Nej, men så kan det nog vara, ja. Mm. Eller rättare sagt, så är det. Och det är helt jävla hugget i sten, säkert. Så är det. Ja, det hinner nog bli tilax lite i alla fall innan det här fastnar som grund. Alltså, det är det som är lite pinsamma med det här och börja stiga upp i halsen. Att det är nog inte riktigt alla som tar det där för vad det är, liksom. De här svanarna lever i Australien och de ska ätas av den, ja, nordkoreanska befolkningen. Ja, men ändå, hur många stycken är de inte det? Hur många svanar finns det egentligen? Ja. Ja, men alltså, tyvärr alltså. Om man ska ha en bra klimatmätare eller temperaturgivare då, eller mätare på, hur är det egentligen ställt med det här opinionsbildens klimat och temperaturen? Ja, då kan man säga så här, det där känns ju inte så lovande, då finns det lite att ta i. Absolut, det gör det ju. Absolut. Men ja, det är vad vi har och det är vad det är. Men man ska också ha den bilden klart för sig, att det är inte meningen att alla ska förstå nu på en gång. Det är många som är uppfostrande i 1890 års psykosociala mentala tillstånd. Nu, de har ju liksom inte kommit längre. Och det är oerhört svårt att ta igen 130 år på 5 minuter. Men därmed så måste man också komma ihåg att om man hade till exempel tv, tillgång till tv-kanalerna för folkbildningen, och man hade tillgång till medier i en tillräcklig omfattning och internet då, då skulle det här vara klart på en närmast otroligt kort tid faktiskt. Och det skulle gå bra mycket lättare. Men det är naturligtvis till den punkten det här folkbildningsprojektet strävar först och främst. Det andra får liksom komma senare. De här som inte har bättre tillstånd än 1890 års psykosociala disposition. Ja, det är vad det är. De får helt enkelt vänta. Vi måste ha den här kritiska massan först. Och därför är det viktigt att gå före hela tiden. Och göra så gott man kan i den meningen. För att andra ska följa med och dra för sitt vidkommande också. Det är så. Det här med att alla måste förstå allting. Ja, det är en självmordsprincip för det här folkbildningsprojektet som heter jävlar duga. Så är det också. Jaha. Och SSU-toppen om Greta Thunberg verkar inte gilla demokrati. Och ja, fantastiskt. Kort efter samtalet med Expressen måndagskvällen raderar Hubert Aziz sin tweet. Expressen har sökt Socialdemokraterna. Och sen är det ett antal ledarskribenter eller tilltyckare så här som, ja, inte de skarpaste knivarna i lådan naturligtvis. Men kanske glada och snälla, men lite snett på bollen helt enkelt. Eller kanske inte ens på rätt fotbollsarena.
i det sammanhanget då, i alla fall. Och det här är ju naturligtvis en sån sak som är lite mer komplicerad. Frågan är ju då om Greta Thunberg och hennes familj verkligen har fullt medvetna då, eller först och främst Malena Ernman då, har gjort det hon har gjort utan att vara medveten om vad hon gör på det sättet, med någon vidare förståelse för det här. Man är hemma och ställer upp med Henrik Schyffert och Jonas Gardell och kallar sig för PK-eliten på bild. Jag menar, vem skulle egentligen göra något sånt? Vem skulle göra det? Och att Schyffert inte får vara med och leka, ja, det är uppenbart, och inte Gardell heller. Nej. Det är ju så. Men när man har påbrå i den här saken, hon har varit med familjen insyltad i en massa saker genom historien, så hon måste ju åtminstone vara lite medveten om hur det stora spelet är spelat med den breda penseldragen faktiskt egentligen fungerar på lång sikt. Det måste hon ha en viss medvetenhet om. Och om man lägger på då den här Thunberg då, så ja, hans far var tydligen rätt så rekorddel i alla fall, var källorna. Ja, han har varit på K1 då en gång i tiden, tror jag det var. Och ja, de som har träffat honom där då, har ju i alla fall sagt att han var rätt så okej, alltså. Så där är det, för att inte säga rent ut sagt, trevlig och bra som individ. Och det kan ju vara så att man faktiskt har varit medveten om vad man har gjort hela tiden i det här. Det ska vi inte förskjuta alls, den möjligheten, tror jag. Det är lite grann som med Madonna där, alltså. Plötsligt kvicknar hon till bara. Nej, så var det nog inte. Det här har varit planerat länge. Och det är planerat ner på sån detaljnivå att det är närmast förstummande mellan varven, när man tänker och konstaterar att fan också. De har tänkt till, de här jävla datorerna. De har räknat ordentligt, alltså. Och det kan man väl nästan säga, det är väl det mest imponerande, vilken detaljnivå de kommer ner på i de här olika planeringsförloppen. Det kan man ju säga så här, det är imponerande. Det ligger ju liksom bortanför vad man tror, och därmed är man torsk. Om man ska tävla mer med den delen. Man, det är ju liksom inte så märkvärdigt att sitta i efterhand och räkna ut vad det är de gör. Det är inte riktigt lika komplicerat. Men de ska ju räkna på det också. Och därför har de här preferenskartorna på, ja, hela länders befolkningar och ända ner till individnivå. Det är inte så mycket de inte kan fatta beslut om, så att säga, i den delen. De vet hur reaktionsmönstren ser ut. Om det är lämpligt eller inte kan vi lämna därhän just nu, av den enkla anledningen att det är den utveckling som vi står i. Och om vi ska ha den eller ta till oss den, eller hur det nu ska vara, ja, det får vi väl fatta beslut om senare då. Men nu är det där, och det är vad som behövs för att välta den djupa staten också. Det är också helt säkert. Det här med artificiell intelligens, det är vad det är. Men samtidigt, är det så att man är ärlig och faktiskt menar det man säger, ja, då är det väl fine liksom. Och det är klart att många människor är ju inte helt ärliga med sig själva. Varken mot sig själva eller mot sin omgivning i det här. De när andra drömmar. Helt enkelt. Och då blir det inte lika. Nej, det måste vi akta oss för. Ja, som sagt, det kommer att bli vad det blir, och vi kommer att få vad vi förtjänar med tiden. Det är i alla fall helt säkert. Jaha, och det är bra att komma ihåg det här med Raoul Wallenberg, och de tänker då i familjen Wallenberg, släkten där, tänker då överklaga då det här beslutet om att man inte får ut de här papperna, de här
papperna som man pratar om då, det är de papper som Stalin omnämner på så vis att de ska han använda för att utpressa de som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Och vilka det är då, det behöver vi väl kanske inte fördjupa oss i så mycket just nu, men det är alltså det är IG Farben-frågan och det är statens offentliga utredningar, och för, man kan börja med 194-197 i den här 199:20 utredningen då, och där finns det ju en massa om det här med slavarbetskraft och så som naturligtvis de här bolagen har, och en, den stora dominanten i de här sammanhangen, det är ju alltså SKF då, där då galjonsfiguren Sven Winqvist hade monopol på tillverkning och försäljning av kullager, ja, inom hela den nazi-ockuperade zonen, ett litet blygsamt koncept bara så där. Och det här finns naturligtvis precis hur mycket som helst av, och därför har man ju gjort då marionetter och galjonsfigurer hej vad det går i de här sammanhangen, och inte minst av Raoul Wallenberg då. Och frågan är då vad Raoul Wallenberg egentligen pysslade med. Och varför man då i samtliga dokument konstaterar att de är inte ett skit intresserade av att få ut den överhuvudtaget. Nej. Så nej. Och möjligtvis kan man väl säga att Lord Beaverbrooks samröre med Josef Stalin när det gällde vapenaffärer gjorde väl kanske ingenting skitmycket bättre. Och att Stalin dessutom hade tillgång till Villa Kassman under hela andra världskriget, det gör liksom ingenting mer seriöst. Och när då det uppdagades lika uppklart för Stalin så där att han, det här kalla kriget hade han ingen lust med, det hade han klart för sig redan när Manhattan-projektet drog igång helt säkert. Ja, då visste han också vilken roll han skulle spela i det här, och han gjorde vad han kunde då för att bromsa framväxten av det här kalla kriget såklart. Det gick ju så där då, men det tog aldrig riktigt fart för ändå 1953 när han dog. Och han gjorde ju om krypteringarna på underrättelsetjänsterna 1949. Alla sovjetiska underrättelsetjänsters telekominfrastruktur gjordes om. Det var väl kanske så att han visste varför och så vidare i det här. Men det räckte ju inte så långt alltså. Han visste vilka som fanns inom, eller inom skärs så att säga. Innan de seglade inom de egna vattnen. Och ja, som sagt, det gjorde man redan på Nobels dagar, vapenhandlare som han var. Ja, naturligtvis med fredspris och sådär. Men ja, lite samma grej helt enkelt. Känd i Ryssland som handelsresande i död. Och sen blev det fredspris. Ja, det är lite sådär. Och det är lite karljäriskt över det. Det är en tidsera. Och jaha, Rolls-Royce utvecklar små flytbara kärnreaktorer. Och då kanske det är svårt då att säga att Rolls-Royce är en terroriststat som hotar världssamfundet. Det blir lite knöligare nu för din. Det kan det ju bli. Mm. Så kan det vara. Och därför ser vi det här nu. Och frågan är vad det har varit hela tiden. Det är ju det som är en bärande fråga, eller det är väl ingen fråga egentligen, utan det är mer en retorisk fråga nu här. Opinionsbildningsmässig poäng som man måste ta hänsyn till, att det går inte med de här fjällrävenkonken och näbbstövelsmänniskorna som fanns på 70-talet här i slutet, att då, ja, man kan inte säga helt enkelt kärnkraft. Som i Tyskland har man ju en rätt så gedigen kognitiv formatering i de här sammanhanget. Och det kommer att visa sig senare idag också. Men hur som helst, tidsenligt nog då, så små flyttbara reaktorer erbjuder spännande möjligheter att sänka kostnader och bygga snabbare, vilket säkerställer att vi kan ta med ren elektricitet till människors hem och minska vår redan minskande användning av flyktiga fossila bränslen ytterligare, sa den brittiska näringslivsministern Kwasi Kwarteng. I ett uttalande skriver Bloomberg då. Och det är ju lite sådär va. Jättebra naturligtvis är det. Och det är ju så det kommer bli såklart.
Det är heller ingen diskussion om. Men ja, som sagt, det är lite. Det är lite proprionomen lekar hela tiden alltså. Mm, sådär. Och det går ju ofta att googla på de här konstiga. Om man tar ett av namnen och tar det separat sådär så brukar det. Jaha, enorma klädkyrkogården minsann då i norra Chile. Och där blottas konsekvenserna av västvärldens konsumtionshysteri då. Och man kan väl säga så här att maken till oseriöst skit borde ju få vilken miljöaktivist som helst att bara skrika det här. Det händer inte. Så, det är ju konstigt. Varför är inte miljörörelsen aktiverad när det gäller de här frågorna? Varför är de inte intresserade? Och det här är ju liksom att man dumpar alla de här nya kläderna då för att upprätthålla efterfrågan. Du kan liksom inte övermätta marknaden sådär, för då kommer ju folk förr eller senare, de kommer ju tycka att det är helt onödigt med de här konsumtionsmönstren som man håller sig med idag. De kommer ju tycka att det, vad är det för jävla dumheter? Så behöver vi inte ha det. Nej, och då spricker den här tillväxten. Ja, och när den spricker tillväxten, och den är ju inte ens realekonomisk, den är ju konsumtionsbaserad. Ja. Och det är ju liksom den realekonomiska produktiviteten som det handlar om i grund och botten. Det går inte att konsumera sig till välstånd. Det går inte. Man måste producera sig till välstånd. Ja, och som sagt, det är efterfrågeupprätthållande hashtag på den alltså. Vi måste så att säga kölhala de här rörelserna som är helt fel på det de säger sig vilja åstadkomma. Vi måste exponera dem i det här. Det är ju helt otroligt med så mycket miljöförstöring och så vidare som pågår. Det kan inte, vi kan inte ha det så. Det är helt onödigt. Men vi kan inte samtidigt inte ha miljörörelser som säger att de är intresserade av de där frågorna men inte gör ett skit. Jag menar, om det här handlar om ekonomi, då är ju liksom miljörörelsens ingång i hela, det är ju det ekonomiska systemet. Det är det valutafinansiella systemet, det är det största problemet. Utan någon som helst jämförelse. Och det måste man ju minnas nu. Och ingen säger något. Och samma sak det här med kärnkraften. Vad är det för någonting nu då? Vad grundar det sig på? Vad är upparbetningstiden på de här grejerna? Det var 2 miljoner år från början. Liksom. Det skulle vara radioaktivitet forever. Alltså. Atomvintern och 800 grader. Jaha. Men sådär. Ja. Hur vart det då? Ja, man kan ju säga så här när de upparbetar den här USS Savannah, jag har tjatat om det flera gånger, eller de här ubåtarna uppe i Murmansk. Men det var ju 1000 år från början. Och det var det liksom ingen som trodde så där riktigt mycket. De bara såg ner dem där och så vidare. Så bara, ja, visst, ja, 50 år då. Jaha, 50 år liksom. 10 år då. Nu är det inga år kvar längre. Det har slutat liksom. Naturlagarna har ändrat sig på något vis här nu. Eller fan menar de? Det duger inte det här längre, faktiskt. Och det där är ett jävla oskick alltså med politiker på det viset. Att, och naturligtvis de som startar de här rörelserna, som så där fikar efter politisk makt. Jag menar, hur lång tid tar det innan infiltrationen är på plats? Noll. Det är ju tjänstefel om man inte är först och drar igång det rent utav. Det är ju självklart. Det är bara så det fungerar. Det har alltid fungerat på det viset. Det förstod redan Lenin och Josef Stalin. Det är bara så. Jaha, Saudiarabien blockerar slutavtal i det här klimatmötet som är nu i Glasgow. Och ja, de tycker att det där är inte så särskilt bra alltså. Och en av de här detaljerna i det här, det är ju då att man inte vill ha insyn i sin verksamhet då, i sin ekonomi då. Det här har att göra med tillväxten också. Och
Ja, man skulle väl kunna säga så här att om det finns finansiella intressen i Kina och den djupa staten finns i Kina och har funnits där under rätt lång tid, eller ja, en bit över 200 år som Xi Jinping säger. Och det är så att Aramco har då en och annan amerikansk statsobligation som faktiskt inte finns redovisat i den amerikanska bokföringen. Då kan man säga så här, då ska man nog vara jävligt försiktig med vad man önskar sig från den djupa statens sida. Och vem vet? Vem vet? Kan det vara så att man vet att det är så? Men man har inget val. Man måste ju bekämpa de hemska diktaturerna. Så man måste kräva att de lämnar ut dem. Känner ni igen det? Ja, ja. Kanske lite som de här handlingarna om 6 januari och Donald Trump kanske. Han vill hemlighålla några papper, han vill inte lämna ut dem. Känns som ett modus operandi. Vi har sett det förut kanske då. Känner vi igen det där? Alltså? Det gör vi ju, gör det. Det verkar vara samma metod liksom. Man låter liksom den här verksamheten som vi har levt under så länge förgöra sig själv. Mm. Tänkt Kim Jong-un, han som spände fast sin farbror på en 40 mm automatkanon fram på pipan där, alltså. Ja, eller eldröret, avrättade honom på ett grymt vis, och hans syster som heter, jag vet inte, ja, och så vidare och så vidare. Och de här grymma kinesiska diktatorerna. Allihopa, de har ju förvisso den lilla gemensamma egenskapen att de har inte kommit på att de borde faktiskt ha koll på sin egen telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Men skit i detaljerna, sådana detaljer får man inte hänga upp sig på det här. Ja, men ni förstår ju själva alltså. Mm. Planerat. Med en strategisk målsättning eller inte. Ja, vilket kan det vara? Ja, vi får väl se hur det är med den saken. Faktiskt. Jaha, USA kritiserar alltså slav- och barnarbetsfabriker i sina medier nu fullt ut, och det gör man alltså i Kina då, och svenska medier säljer alltså ut Investor i högst den samma sak, alltså att man har en massa barnarbetare och slavarbetare. Ja, nu är det inte så långt emellan i alla fall. Det kommer ju förr eller senare, kommer en amerikan eller någon upptäcka att det är för fan, det är de där nu igen alltså. Det verkar vara ett gemensamt problem för både Kina och USA. Det kommer ju någon förr eller senare, de har redan upptäckt det. Men det måste spelas ut i den takt det spelas ut. Det går inte annars. Det måste gå i den här takten. Det går för fort. Och vi har ju liksom, vi har alla gånger alltså, och naturligtvis måste det vara så, det är så att vi har den spetsigaste delen. Vi alltså som håller på med det här, på den här kanalen och tillsammans. Alltså, så där. Ja, men ja, vad ska vi säga? Vi har ju någonting annat också då, som till en följd. Det blir ju liksom summan, och kardemumman är ju ett då i det här. Och, eller allt är ett till och med då. Och då blir det ju lite så att det goda vi har, det har vi någonting annat också. Det mindre goda för det allmännas nytta också har vi en rätt så rejäl slev av. Sådär. Ja, och en hel del saktfärdighet naturligtvis. Så det får ta det den tid det tar, och vi måste få med oss så många vi kan. Det är själva poängen, men vi kan inte öda tid på 1890 års modell allt för mycket. Det är onödigt. Markägare hotar att kasta ut jägare om inte fler älgar skjuts i Norrbotten. Och det här är ju en fråga som vi har kört ett tag, och det är ju... Det är så långt gånget det här nu att det kommer att avgöras mellan skål och vägg det här. Och den som inte har den allmänna opinionen med sig här när det här ridån faller totalt alltså, kommer att tvingas vidgå omständigheter som definitivt inte är förberedda, eller som man brukar säga, då kommer att ha en jävla otur då, kan man ju säga. Ja, fast otur är ju vad det är. Mm, precis som tur. Ja, och det här är naturligtvis den här kortsiktiga vinstnyttan. Och
det var ju en gång på ett sätt och idag hade man kanske inte kommit undan lika lätt med som man gjorde 1950 när man gjorde en miljöutredning på när man skulle då reglera en älv då till exempel. Och när det här kommer väl i just av verkligheten, hur egentligen de här miljöutredningarna har gjorts då innan man har byggt de här stora dammarna då. Ja, då kommer man ju kunna säga så här att det, för vet ni vad? Det fanns faktiskt mutor redan på den tiden. Mm. Så var det ju. Och det innebär ju någonstans att det här kommer ju att bli speciellt. Mm. Men tänk om en sån jävla grej som trängslet alltså. Har liksom en miljöutredning i botten. Ja. Dampfan står i princip på lera. Då kan man säga att då blir det 18 meter djupt i Älvdalen i alla fall. Men det kanske inte du ska skoja på det viset. Men det är ju vad det skulle bli då om man bara släppte den där dammen. Så. Ja, det är mycket i det där som det är. Och det här med att hålla på med kvartalsrapporter då till exempel. I ett system som är evigt beroende av större tillväxt. Mm, och då menar vi produktiv ekonomisk tillväxt på en ändlig planet. Då behöver man inte, ja, då kan man säga så här. Det kommer inte att vara så smickrande, eller har varit så smickrande egentligen, att ha suttit i Nobelkommittén för Riksbankens ekonomipris. Det kommer att ha varit planekonomiprofessor i Sovjetunionen kommer att vara mycket, mycket högre skattad än vad det kommer att vara. Ja, kreditjurist är liksom inget man... Nej, det tror jag inte man ska... Det kommer att bli lite dåligt helt enkelt. Ja, möjligtvis att inte alla kommer fatta det någon gång, men ja, hos den tänkande delen av befolkningen så kommer det att bli en katastrof och i förhållande till samhällsutvecklingen så kommer det bli en lika stor katastrof. Chiles president närmar riksrätt efter Pandora-läckan och det är ju otur naturligtvis, rakt av. Och den är naturligtvis inte heller planerad för att ge exakt de opinionsbildningsmässiga effekter vi ser skapas framför näsan idag. Och tar man Chile som exempel, som ett land som representerar Latinamerika i det här. Och tittar, hur ser företagsamheten ut i förhållande till olika länder? Vilka länders företag finns i landet? Vad bedriver de för någon verksamhet? Och tar man här Sweden Abroad till exempel och tittar på. Och så ser man, då tror man ju nästan att hur många företag finns det för övrigt i Chile? Och vi har historien med kupperna. Vi har historien med Milton Friedman. Vi har historierna med Nobelpriset. Vi har historien med militärkuppen. Vi har historien med Göta Lejon. Vi har historien med Stay Behind. Vi har historien med Per Rudberg och så vidare i de här delarna. Det är bara så. Och inget annat. Och det här går ju att väva till hur mycket som helst. Hur mycket kan Olof Palme har missat det här egentligen? Nej, det kan han inte faktiskt. Han kan med ganska möjlig sannolikhet, om jag uttrycker det så lite konstigt, men ja, så har han ju vänt någonstans. Ungefär som Adolf Hitler som förstod förr eller senare att han, ja, men han skulle ju bli offer. Ja, bondeoffer helt enkelt. Han skulle offras i det där. Och då vände han. Och det var väl ungefär årsskiftet 41-42 skulle man väl kunna säga. Han hajade det. Mm. Och så vidare. Det är ju samma jävla varv på varv hela tiden. Jaha,
Fartspärr i bilen ska tvinga stockholmarna att hålla hastigheten. Fantastiskt, ett nytt geni kommer igång här. Men frågan är väl kanske också då om, ja, är det så dumt så att det kommer ju vara lite sådär att ha sportbil i Stockholm sen om man måste köra 40. Och det finns en spärr i bilen. För du ska få köra där. Men då kan man väl skita i bilen kanske sådär. Det kommer ju vara sådär då och sitta i Ferrarin i ja. Ja, och som sagt, har andra delar av landet någon nytta av Stockholm egentligen alltså? Och vad är den nyttan då? Vad är den produktiva nyttan med Stockholm? Ja. Det måste man börja ställa sig frågan. Är det där någonting som är av godo egentligen för det allmänna eller samhället i stort? Det måste man väl nästan tänka till på. Ja, delas upp i tre delar skulle man kunna tänka sig att man gjorde med Stockholm, men det är väl inte aktuellt och kanske lägga ner två av dem då, nej, men General Electrics däremot delas upp i tre delar och aktien rusar i förhandeln, och det här är lite speciellt då. Och varför är det så speciellt då? Jo, därför det är så här, det amerikanska industrikonglomeratet General Electric är ett väldigt stort företag, de största på jorden alltså. Med svenska Carolina Dybeck Happe som finanschef planerar att dela upp företaget i tre delar. De tre delarna kommer att ha fokus på flyg, hälsovård och energi enligt ett pressmeddelande. GE Healthcare är planerat att knoppas av i början på 2023 medan energibenet knoppas av i början på 2024 då. Och genom att skapa tre branschledande globala publika företag kan vart och ett dra nytta av större fokus, skräddarsydd kapitalallokering och strategisk flexibilitet för att driva långsiktig tillväxt och värde för kunder, investerare och anställda, skriver GE:s Lawrence Kalp i en kommentar. Och det här är ju naturligtvis någonting som vi kommer få se mer av. De här delningarna och vem ska äga vad och varför. Och vi kommer kunna se hur de här olika företagen faktiskt kommer att föras över i offentlig ägo fast enligt det system som tidigare har varit marknadens metod då. För då kan ju ingen protestera. Det är ju fantastiskt. Och att det dyker upp då till exempel AMF eller pensionsfonder i övrigt eller för all del BlackRock som är hitsatta för att vara rådgivande då, jätterådgivande rent av, i fråga om inköp av företagsobligationer. Det ska man inte tro att någon har gjort utan viss strategisk eftertanke. För det har man gjort. Det är mycket strategisk planering bakom det. Det är helt säkert. Och det kommer att visa sig att det blir faktiskt precis så. Kravet från Skåne inför coronapass, regeringen. Och ja, det måste ju vara lite åt andra hållet också för att liksom, ja. Som sagt, det måste bli klart. Det måste bli en optik som beskriver en bild alltså i det här som man kan sätta ord på då. Jaha. Fransk-tyskt kärnkraftbråk i EU, tänk, den såg vi aldrig komma. Och tyskarna säger, vi vill inte ha kärnkraft, vi anser inte att den är hållbar och vi vill heller inte att EU stödjer den, säger Svenja Schulze och tillägger att Tyskland inte är de enda som ser det på det här sättet. Nej, just det, det kan man ju säga. Och samtidigt trycker framförallt Frankrike på för att EU-kommissionen ska klassa kärnkraften som hållbar i ett kommande förslag inom den så kallade taxonomin som definierar vilka verksamheter som kan anses som klimatvänliga. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju lite sådär spännande, va? Och man kan säga så här, fridens liljor blommar i EU. Nej då, inte så mycket kanske inte. Och ja, Tyskland vill absolut inte se en återgång till mer kärnkraft och det slår den tillförordnade socialdemokratiska miljöministern alltså fast då. Och det här är enligt tyska medier ska vi säga då. Det var noga med att säga sådana saker nu här.
vi förstår att det ibland är tvunget att köra det här nu för optikens skull också. Så det blir ju lite sådana enligt källor, enligt medier, enligt... Och man, det kommer aldrig till själva grunden, den som uttrycker det, han kanske inte möjligtvis har uttryckt så, det vet ju inte vi då, eller hon. Ja, hur som helst, LRF tycker att dyr produktion gör läget kritiskt för bönder, och det gäller ju någonstans att bestämma sig då, alltså att det är bättre för klimatet och att mänskligheten dör ut alltså. Det börjar ju där, och då kan vi inte, då blir det ju ingen mer mänsklig klimatpåverkan, det är helt säkert. Mm. Så hur mycket mänsklig klimatpåverkan ska vi ha och varför? Och så kan vi börja mäta där. Ja. Och det är väl bara att säga att vi kan vara 8. Eller man kan vara 8. Eller människorna kan vara 8. Och sen faller andra dö bara. Ja. Men om man ser det på det sättet eller ur det perspektivet, så är det ju liksom lite tråkigt att konstatera då att det går ju ganska enkelt att så att säga konstatera att miljörörelsen eller klimatnevrosen och det här, det är ju inte ens, nej, och samma sak med arbetarrörelsen och socialdemokratin och det här skiten liksom. Jag menar, där är det ju så ihåligt så att de kan ju inte ens med koncessionsordningen, alltså den här, vilken ordning man ska ha kronan, för det är ju den som ligger i grund för det var kungen som kunde slå mynt då, eller göra mynt med sin prägla mynt. Och det här, och den är ju en del då i det här jävla lapptäcket eller lappbygget eller fuskbygget eller vad man kallar det för, där man så att säga, det går inte att ta bort den här, för då tar man bort den grundläggande förutsättningen för de påbyggnadskonstruktioner som sitter ovanpå i det här. Alltså grundlagarna står liksom över i det här, de utgör grunden då, under då. Ja, vilket man vill alltså. Men det här är ju lite tokigt. Det är samma sak med den här filibusterhistorien då i USA egentligen då. Ja, och när den finansiella kostnaden är så hög att vi inte längre har råd att odla mat, då borde ju kanske folk tänka efter lite. Och då kan man ju säga så här, det är ju fan med pinsamt med en miljörörelse som inte... Att det här är en fråga om kronor och ören då. Och jag menar, det kanske inte är något tillväxtkrav på det här systemet. Det är därför vi håller oss med ett inflationsmålet, som det ska då föreställa då att det är en penningmängdsökning då. Ja, fast det är därför man har gjort ett pris. Istället så slipper man den detaljen med att inflation är inte prishöjning, det är något annat alltså. En blöt trottoar är inte ett regn, en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Givet att det inte finns tak över den här trottoaren till exempel. Ja. Det är de här ordglidningarna. Och så här kan vi inte hålla på längre. Det är helt onödigt. Och det är också en sån grej som att det är beklagansvärt kan man ju tycka då när man upptäcker det. Men samtidigt så tycker man ju att fan, det borde ju folk vilja se det här. De har ju blivit blåsta hela livet. Och har aldrig varit något annat än jävligt blåsta. Mm. Det kan man ju tycka att borde vara ett större intresse hos befolkningen i allmänhet. Och det här vd:n som fick sparken då, det är ju också en sån här variant då. Ja, långt vakuum väntar, säger då SBAB. Rekrytering av ny vd kommer att ta minst ett år. Och han visste inte om han skulle sparka. Han visste, kanske inte visste det. Det vet inte vi. Men det kan man ju säga så här. Om då SBAB är ägare i det här. Ja. Vad konstigt. Staten alltså. Men om det skiter sig för det här bolaget. Det här är någonting som folk har. Är inte så lätt att förstå. Alltså. Om det skiter sig för det här bolaget då. Då är det ju så att då kommer det upp till, antingen så det där går i konkurs då. Eller också är det ju upp till ägarna att skjuta in mera pengar. För att rädda upp det. Och då kan ju en ägare säga så här att nej, men jag räddar upp det här. Och ni som inte har råd får helt enkelt släppa era aktier. I det här. Så.
Och i det här majoritetsägare kan man ju så att säga med stöd i aktiebolagslagen göra så här då då. Och om man ska kunna göra så här då har man ju förberett det såklart. Då kan man göra tvångsinlösen på de andra aktierna. Ja, och de andra ägarna har knappast råd att kliva in på de nivåerna som en stat har. Nej. Och sen kan man ju tänka sig att man flyttar på massa lånestockar. Man köper på sig massa lånestockar i det här. För att lindra konsekvenserna av bolånehaverier och sånt där. Men staten skriver av vad fan de vill. I den meningen. Det kan inte de privata bankerna göra ett skit åt. Nej. Det är lite annorlunda då, ja. Och problemet är, varför måste man göra så här då? Jo, det är därför att det mindset som råder i den svenska befolkningen, det är så här. Att om man skulle ta en skuldavskrivning rakt av, då skulle det stora problemet för den här befolkningen vara det här. Att någon annan kan ha fått en krona mer i skuldavskrivning än vad vederbörande själv fick. Och det räcker. Det skulle bli bråk om det. Så jävla girig, gnidig, närig, äcklig, skitig är den här befolkningens moral. Så illa är det. Det säkraste sättet att få en svensk att säga nej till en miljon, det är att lägga till alla andra får också en. Ja, så illa är det alltså. Och naturligtvis, det är därför vi är så intresserade av att vara en humanitär stormakt. För vi vet faktiskt själva med oss att inuti, där är det inte bara fläckar på manschetterna, om vi säger som så. Och vet man det kan man ta sig därifrån faktiskt. Då kan man bli en bättre människa, men så länge man förnekar att det är så. Då är det som det är. I Norge finns Steigen till exempel. Energikriser uppstår icke. Nej, faktiskt inte. De gör ju inte det. De organiseras av kraftbranschen och det är bara att konstatera det att Norge vaknar och det går ju fan inte att göra annat heller, ska man säga. Ta ifrån dem lite glädje. Ja, när Wallenberg är tvungen att säga att han lånade ut pengar till Norge och Finland i flera hundra år, va? Sitter själv och säger det häromdagen. Det är ju i förra myset då. Det är väl, ja, det är som det är helt enkelt. Ja, åldern för ändring av juridiskt kön kan sänkas till 12 år då här i Sverige och världen skrattar sig. Ja. Ja, fan ska man säga. Det är fint att vara svensk helt enkelt. Det nya lagförslaget om ändring av juridiskt och medicinskt kön är klart. Regeringen vill ändra lagen så att barn från 12 år ska kunna ansöka om nytt juridiskt kön i folkbokföringen. Regeringen vill modernisera könstillhörighetslagen. Men det lagförslag som kom 2018 fick hård kritik av lagrådet. Ja, de kunde väl inte gå med på vad helst, skit som helst. På tisdagen skickar Socialdepartementet ut ett nytt förslag på remiss. Det innehåller två lagar. En om kirurgiska ingrepp i könsorganen och en om ändring av det kön som framgår av folkbokföringen. Departementet föreslår att barn från 12 år med vårdnadshavares medgivande ska kunna ändra sitt juridiska kön genom att ansöka hos Skatteverket utan att det sker någon prövning eller kontakt med vården. Ja, det är ju vad det är det här. Det är jävligt svenskt och det är jävligt pinsamt och det behövs jävligt mycket. Och innan folk begriper sig på någonting mer komplicerat måste de i alla fall begripa sådana här jävla dumheter. Rakt av. Och ja, vi måste gå den vägen med det här vi har att arbeta med helt enkelt. Det är ingen tillfällighet att det blir så här just nu. Det är självklart helt enkelt. Avgift införs för strålning vid cancerbehandling. Och man skulle ju kanske kunna misstänka att det här kommer få utbredningen av cancer att minska. Och sen får man väl fan räkna ut själv varför det kan bli så. Helt enkelt. Men det skulle ju kunna vara så att de här bolagen är faktiskt
nyttomaximerande, enskilt nyttomaximerande. Det kan vara så. Det står åtminstone så att de ska vara det i aktiebolagslagen. De har inget som helst sammanhang, i något som helst sammanhang, något samhällsansvar och det här skiten. Och bara det att det är politiker och företrädare för bolag som anför att det är så. Men liksom dra åt helvete så jävla korkat. Och det är därför det mutas över hela världen då, eller hur fan menar du? Det är ju liksom, ja, det är moraliska dvärgar, punkt slut. Alltså AstraZeneca nysatsar därför på coronavaccin efter bakslagen. Och då är de ju, det blir ju jävligt bra med det här med vacciner, och nu kan de ju ta betalt efteråt då. För det har ju varit välgörenhet innan, de har inte fått betalt för vaccinen. Ja, men som sagt, det är folkbildning. Det är 1890 års nivå som ska upp på vagnen också. Och den spänsten är inte så där alltigenom imponerande längre. Polen pekar ut Putin som hjärnan bakom gränskrisen, såklart. Och ja, den här Mateusz Morawiecki där, ja, som sagt, frågan är vad det är för någonting egentligen. Det är klart att alla vet att det inte är så, men frågan är om inte det där är så dumt så att fler ser att det inte är så. Det är ju det gränslandet där ligger, eller det gränssnittet kanske vi ska säga. Jaha, testresultat för stålet som används i amerikanska ubåtar är förfalskade sedan decennier tillbaka alltså. Jaha. Nej, men det var väl en, vilken förarglig grej alltså. Men ändå, inte det med tryckskrov och såna här grejer. Det är liksom inte det allvar. En ubåt, såna ubåtar är ju rätt dyr alltså. Det är ju inte som ett muta på att bygga ett barnhem i en kommun liksom. Det är inte så alltså. Inte ens i Sydafrika som Stefan Löfven gjorde där. Nej, inte det sånt alltså. Utan det där är lite värre trots. Mycket dyrare och mycket farligare prylar ombord och såna här grejer. Ja. Och ja, som sagt. Men man sa ju då från försvarssidan då, den här advokaten då, att han hade ju inte gjort det här med något illasinnat uppsåt alltså. Som beklagade att hon inte hade kunnat följa sin moraliska kompass. Va? Både och alltså. Ja, ja. Ja, men då vet vi. Ja, det här är ju liksom vad det är. Det blir ju, och kan man tänka sig, om man nu förfalskar intyget för testerna av stål, för de var helt idiotiska, ansåg vederbörande tydligen. Okej, men det var ju hennes uppgift att avgöra det då, inte. Ja, men är det många sådana här prylar man inte kan förfalska då? Alltså hemlighetsmakeriet kring en sån där maskin, den är ju väl, ja, men sådär. Ja, men ni förstår. Jaha, och Kreml däremot avslöjar att Vladimir Putin har pratat med chefen för CIA. Och det kan man väl säga, det kom bara som en överraskning för den andra parten. Vad hörde av sig sådär? Det har inte varit någon planering i det här. Och det var ingen avstängning skulle göra av något förlopp som har lett fram till den situation där vi nu befinner oss. Det var inget sånt alltså. Inget som helst. Ingen koordination av saker. Utan de ringde bara för att ta reda på läget och önska varandra trevlig helg. Ja, det kan ju vara som det är det ena eller andra såklart. Vi vet ju inte. Och lite seriöst, värre då, i då Wien till exempel i Österrike, så har man kommit på att för att få lite fart på det här med coronavaxningarna, så har man då på en bordell då erbjuder man då kunder 30 minuter med valfri donna där då, eller valfri donna efter smak då, om man då ställer upp och tar sig ett litet coronashot där i axeln, va. Men då måste man ju säga sig, men var i helvete är mitorörelsen? Var är mitorörelsen nu? Ja, manna upp. Var är ni någonstans? Ska ni inte stå upp för era medsystrar?
Där sitter de och gungar med silikonet liksom. Jaha. Ja, ja, det är ju som det är, va. Och jag menar nu, alltså, det här politiska träsket alltså. Nej. Nu får det fan vara slut. Nu får det fan vara slut alltså. Helt. Ja, det är helt off nu alltså. Ja, men som sagt, det måste bli löjligare. Och löjligare blir naturligtvis när Adam Schiff kommer in i bilden. Då blir det ju jättebra alltså. Och den där figuren alltså, han har ju en del att stå i nu kan man säga. Och det här blir inte bra med Durhams utredning, för han har ju suttit och anfört en hel del olika saker. Och till exempel så kommer det se konstigt ut nu att den nuvarande nationella säkerhetsrådgivaren hos Joe Biden har då förfalskat information och betett sig på ett sätt som inte med bästa vilja i världen kan tolkas som någonting annat än förräderi. Och frågan är om man ska ha en sån som nationell säkerhet. Är det lämpligt? Är det verkligen lämpligt? Det kanske är olämpligt. Och i så fall så måste man ju säga så här, finns dessutom då den nuvarande presidenten och en rad andra människor inblandade i det här, ja då är det ju. Och skulle det dessutom komma fram att det har bedrivits valfusk i de här sammanhangen, vojne, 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 då blir det ju inte bra alls. Hur ska det här sluta egentligen? Ja, hur ska det här sluta? Kanske det är planerat. Kan det vara planerat? Jag har ingen aning faktiskt, men vi får väl se, vi får väl se. Ja. Jaha, det är värt att fundera på det här med naturresurserna och det här man kan återvinna igen. De här restprodukterna som till exempel ur järnmalmen när det gäller cement och såna här grejer. Och det här finns då i till exempel Grängesberg och i Falunområdet, alltså våra gamla gruvområden då, Norbergsala och så vidare. Det där är ju någonting som är enorma mängder som finns som man bör ta vara på i det här. Istället för att riva ännu mer av naturen. Det börjar dagen med. I det här. Nu blir det ju inte så mycket mer järnmalms export på en stund. I alla fall inte via Narvik. Det kan vi ju säga. Men som sagt, det är mycket med det här som har varit som kommer att komma i dagens ljus. Och då kan man ju utan vidare spisning säga så här, när historierna kring det här kommer fram ur ett miljöperspektiv, och då är det nog inte så roligt att tillhöra miljörörelsen. Så kan man säga. Och det är väl inte utan att det börjar ligga en är av att den här Dadgostar där för Vänsterpartiet faktiskt har en uppgift värd sitt salt. Det är inte mycket att hoppas på Richard Friberg med fru. Det är inte mycket att hoppas på Ebba. Det är inte mycket att hoppas på Löv. Noga räknat, det är inte så mycket att hoppas på någon alls i det här. Ja, allra minst Jimmy, naturligtvis. Eller AFS. De har ju faktiskt med sin nationalism inte sagt ett ord om globalismen. Och den roll som den har spelat för utvecklingen på det geopolitiska planet. Och att Sverige har några globalister. Ja, vi får väl säga, man får väl, de får väl fortsätta säga som han, vad heter han, Kasselstrand va, heter han, sa då. Ja, men jag tycker ni Investor är bra. Jag hade någon liten skriftlig diskussion med honom där på hans sida. Jaha. Eller var det min sida? Nej, det vet jag inte. Ja, i alla fall haft en diskussion med honom sådär. Där. Och han tycker att det är en bra grej, Investor. Nu verkar det fan med så. Som att det är inte en sån jävla bra grej med barnarbete, slavarbete. Att lägga sig i andra länders inre angelägenheter på ett brutalt vis. Att ställa till krig. Att ställa till olika rasgrejer hit och dit. Det verkar ju värdelöst helt enkelt. Helt jävla värdelöst. Noga räknat det mest värdelösa på planetens historia skulle man kunna säga. Men visst, det är skitbra. Okej, bra, bra. Då vet vi det. Då vet vi det, vad vi har att vänta. Mm. Och
ja, den här pedagogikoptiken som bedrivs nu, den är ju nödvändig och den är ju lite tradig, för det går ju om samma sak om och om igen liksom. Ja, men det är för att fler ska med. Men det handlar inte om att sitta och glo på det där då, för man redan fattar det, där behöver man inte titta på det mer, då kan man traska vidare. Då är det dags att vässa knivarna istället, så man skalpellmässigt kan skära sig vidare i den här äckliga gyttja som vi befinner oss i. Det är ju liksom grejen. Vi måste framåt. Vi måste hela tiden framåt i oss själva för att kunna leda i det här. Det går inte annars. Och det är inte meningen att det ska vara på annat vis heller. När man stannar så stannar man, och då står man still. Och det är ingen lyckad grej för utvecklingen i samhället. Punkt slut. Jaha, Gert bestämde för att sälja när Falu kommun gjorde en fastighetsinventering. Och tro mig när jag säger att det handlar mycket om att de, så att säga, miljöeffekter som har blivit av industrialismens framväxt, de går ju faktiskt att dra nytta av i det här läget. Och alla de här döende orter och så vidare. Det är ju de som är mest utsatta i de här sammanhangen. Men det kommer att bli annorlunda. Med dagens teknologiska utvecklingsklimat i samhället så kommer det här att bli helt annorlunda. Och framtiden ligger absolut inte i realvärdeekonomisk icke-produktivitet. Nej, den ligger i realvärdeproduktivitet. Alltså. Det är där den ligger. Alltså. Det är bättre att ta vara på det gamla än att hålla på med revisorer, advokatyr och så vidare. Men advokatyren har haft sin roll på, och det har lett dit vi har hamnat till stora delar. Men tro mig när jag säger att så kommer det inte att förbli. Det finns inte ens en möjlighet. Visserligen är inte advokater det primära i det här sammanhanget för rättssystemet, utan det primära i de här sammanhangen, det måste ändå vara då åklagarna eller åklageriet i förhållande till den lagstiftning som finns. Och vi har ju ingen lagstiftning som finns, och följaktligen inte mycket till åklageri, men så att säga, i den hierarkin så blir ju advokatyren ännu längre ner då. Så vi får väl börja med att hantera det här med rättssystemet i en rimlig omfattning och takt. Varefter man måste så att säga se till att åklageriet i sig har en själslig bildning värd namnet. Det går ju liksom inte att ha, alltså, själsliga amöber som åklagare, det går inte. I en tillvaro med den här informationsrörligheten på horisontalplanet så går det inte att ha 1648 års psykosociala modell på åklageri. Det går inte. Det finns inte på en karta. Man måste ha tillräcklig andlig resning och själslig spänst för att kunna blicka över stora delar av samhället och utvecklingen där. Det är bara så. Och många personer och i många yrkesroller har ju ett ansvar i det här och måste ha ett ansvar, och därför måste tjänstemannansvaret tillbaka i de här sammanhangen. Självklart. Och människor som är till exempel präster, läkare, militärer, poliser, inom rättsväsendet, åklagare, domare och sådär. Då måste man ju ha en personlighetsbedömning av det här. Det går ju inte liksom, det finns inga lämpliga sådana människor som jobbar för sin lön. Man kan måste börja där alltså. När hittar man inga andra, då får man väl ha ett rättssystem anpassat eftersom man inte har några, då, knappt någonting alls, för det är liksom, för annars kommer det gå snett. Då börjar det snett och sen blir det bara snedare. Men det finns människor som är goda, det finns människor som är bra, det finns människor som vill väl i det här. Och det måste verka ledande. Det kan inte komma på andra plats efter egennyttan, för då är vi där vi är nu, på nolltid. Och det är extremt jävla viktigt att begripa nu. Och där ligger vi långt fram
faktiskt. Och det är lite fantastiskt därför att vi har ju inte precis varit den minst giriga befolkningen på den här planeten med vår guldgrävarspänst. Det är ju så. Men kanske just därför också så har det ändå varit en inflektionspunkt på så vis att en större andel av människorna och kanske på andra platser har faktiskt förstått att nej, det var inte så bra det där, de här excesserna när de ska könsoperera 12-åringar och sådär. Det är moraliskt lätt tvivelaktigt, alltså lite, bara inte så mycket, men lite. Så det blir vad det blir och det måste vara så här nu. Jaha, domarna tänker alltså inte låta Trump hemlighålla dokument, och då kan man väl kanske säga att man ska vara försiktig med vad man önskar sig, och det blir lite tråkigt det här med, ja, om det är strategiskt, oavsett om det är strategiskt planerat eller inte då, för nu kommer ju det där upp då, och det här med de här dokumenten och så, och om man säger så här att när det gäller skatterevisionen och hans dokument så är det ju också som så att ja, det är ju en annan aspekt. Trump får inte tro att han är kung, alltså. Okej, okay, fine. Mm. Och den här historien med att tro att han är kung som presidenten är ju gammal, och det är ju inte Trump som är inte först med det där på något vis. Men första gången det drivs igenom på det här sättet, det blir med Donald Trump då, hans förehavande. Där fick han ju sina deklarationer granskade, och nu får han den här historien om den här 6 januari upp också. Och det började någonstans långt tidigare då, kan man säga. Och där började det öppna med någon som hette Louis Lerner som jobbade på IRS och Skattemyndigheten. Och det här blev en härva med den här Tea Party-historien då. Och det var ju lite komiskt då med Boston Tea Party och så vidare. Och vi har lagt upp någon bild där på någon gammal kaskelotthand och sådär. Ja. Så vidare. Någon gubbe som heter James förnamn då. Någon båt som heter Chesapeake och sådär. Men det sitter liksom ihop där då. Även ur historiskt perspektiv då. Och det kan man ju säga så här att om man nu har då som folkvald eller förtroendevald då har en ekonomi, och det har man ju ofta i de här sammanhangen då. Och då kan man ju tänka sig, nu blir det ju, när man har drivit på det här ur två olika perspektiv, då är det extremt svårt för, om vi tar Nancy Pelosi till exempel. Nu blir det ju extremt svårt för henne att hävda att nej, men hon vill inte redovisa sin skattedeklaration. Nej, det kommer ju inte gå. Hon vill inte redovisa hur hon har, hennes handlingar, ja, ser ut i förhållande till den här historien den 6 januari. Det kommer inte heller gå så bra. Så återigen, det blir de själva som får förgöra sig själva. Precis som i de tidigare exemplen vi har beskrivit i det här. Det är samma modus operandi. Det är för att skapa optiken. Det är för att skapa den information, eller så att säga tillgängliggöra den information som kommer att fälla dem själva. Det är vad det här handlar om. Det är metodvalet. M-ot liksom då. Va? Ja. Jaha, och vi tog och publicerade en gammal artikel då om den här Q Group då, och ja, det där pågick då en manhunt underway for NSA leaker, alltså det gäller Edward Snowden. Och där säger man då, och vi har ju tagit upp det flera gånger, det här med att när Edward Snowden blev utskickad då av Admiral Rogers i det här, för han kunde ju inte gärna springa ut och läcka det själv, det hade ju sett lite dumt ut helt enkelt. Ja, men då tog man alltså och skickade ut då Snowden, och då så skriver man att den här Q-gruppen då, alltså motsvarande kontraspionaget inom NSA, de hade ju haft honom under uppsikt i veckor alltså, och man hade ju fått uppgifter då, visste man saker genom då Washington Post och The Guardian alltså. Okej. Okay. Säger man då. På ett YouTube-klipp alltså. Jaha. Men var det de som stod för avlyssningen, eller hur fan visste, var det de som informerade den här Q-gruppen? Det där med Q alltså, och kvantumdatorer. Eller?
Ja, ja. Det ser man, det ser man. Så det är bra att Guardian och Vapo hade koll då, i alla fall innan Q Group hade det då. Eller kanske. Ja, ja. Jaha, och svensken ska förstå hur det är fatt för att slippa kostsam kilowatt. Va? Nu får vi börja köra sådana här, ja, riktiga nödrim i sammanhangen. Men vi vet inte, det kanske är det som är lösningen. Ja, som sagt, det är många bittra människor som tycker till här nu också. Faktiskt, men ja, ja. Ny forskning, hyran har ökat mest där låginkomsttagarna bor. Det kan man ju säga, kanske måste vara veckans axiom då. Utan, ja, att det höjs mest där de lägsta inkomsterna förekommer kan ju knappast ses som särskilt häpnadsväckande. Så vad är det egentligen opinionsbildningssyfte bakom en signal som den här då, då? Ja, vad ska man säga? Skulle det kunna även vara på det viset att klyftorna i samhället har ökat i samband med det här? Skulle det kunna vara en analogi på det där lite grann? För, eller kanske någon som har ingen har talat om det här? Ja, jag vet inte. Men jag kan ha fel där, det kan jag. Ja, ja. Men det är ju lite roligt nu också faktiskt, för det är ju mest komiskt med allt det här. Det är, många tycker ju naturligtvis att det är andra gris för helvete, men ja, som sagt. Jag har regeringen vill slopa budgetmålet, de har behov av att investera nu helt plötsligt. Och det finns ju olika pedagogiska vinklar på den här optiken nu alltså. Men det gäller ju att hålla tungan i rätt mun nu och så. Och ja, helst inte sladdra mer än för mycket i andras munnar heller, men ändå då, så ja, jag vet inte vad vi ska egentligen säga, det blir löjligt, men ja, och sitta och bryta i varje sån här hela tiden nu, vi kan se att de tar olika vinklar nu, vi vet att ja, nu är det igenom så att säga, nu måste de bredda hålet i fördämningen så att det blir en stridare ström då, liksom mera, ja, påfyllning helt enkelt. Ja, och så har vi det här med åtalet mot Sassman ungefär där vi börjar. Vi är inte ännu framme riktigt, men vi kan i alla fall säga så här då att det här med Sassman har då han har kommunicerat med en för detta Clinton medhjälpare då som har blivit då fastställd till att vara då Jake Sullivan, alltså heter han ju den här nationella säkerhetsrådgivaren åt Joe Biden nu alltså, och det är ju det som är lite poängen i det här, så man kan ju inte ha en nationell säkerhetsrådgivare nu alltså, Joe Biden har det, ja, och då har då kommunicerat det här grejerna med Sassman alltså, som han är fälld för och ljugit för och så vidare, sådana här grejer. Han är ju liksom inblandad i den här skiten med riggningen mot Donald Trump alltså. Det är ju inte jättebra. Vad är det för typ av nationella säkerhetsråd som han kan tänka sig ge månne? Vem kan de vara ägnade att gynna? Den amerikanska befolkningen? Nej, det var det ju inte, nej. Det var ju inte det, nej. Utan det var några enskilda intressen. Det kanske inte tvärt emot. För, eller var det så att fanns det kopplingar till Kina för Joe Bidens vidkommande kanske också kanske då? Ja, ja. Mm. Det där ser ju inte riktigt bra ut helt enkelt. Det kan bli lite tokigt. Till och med det blir så tokigt man vill. När som helst när man bestämmer sig för att det blir tokigt. Ja. Men det är inte lägen. Det är inte dagsen. Det är inte tiden. Det är inte moget än. Det måste till mer folkbildning. Så är det. Ja, och ja, minns nu varför det här är ett ovillkorligt nödvändigt folkbildningsprojekt, för så här är det alltså. Man kan köra eller exekvera en omvälvande politisk förändring om så verkligen vill på direkten alltså, när man helst önskar nu. Genom att puffa på det här eller trycka på det här. Och det här är ju lite av modellen också som vi har beskrivit det här med. Så det är det som det här med opinionsbildningen och optiken och de här grejerna. Det är ju som med ett luftrumsförsvar. Man mättar sönder luftrumsförsvaret helt enkelt. Man skjuter så mycket inkommande eld så att luftrumsförsvaret har inte möjlighet att möta alla inkommande missiler. Det är ju så det går till. Eller all eld då som kommer in där. Det är bara så. Jaha.
Och vad ska vi säga? Då faller bopriserna. Ja, och den här oförstående vd:n då, ja, vad ska vi, som inte förstod mycket det här, men nu säger då SBAB så här: den som vill få ut mesta möjligt av sin bostadsförsäljning ska slås till senast 2022. Sedan faller bopriserna i vissa fall enligt SBABs nya prognos. SBAB ser ett scenario där bostadspriserna lyfter med cirka 2% under året då, för att backa 4 respektive 3% under 23-24 då. Detta i takt med att bostadsräntorna stiger. Vid slutet av 2024 tror vi att bostadspriserna kan ligga ungefär 5% under dagens nivåer. Ingen dramatik, således, säger chefsekonomen Robert Boye i ett pressmeddelande. Och det här är naturligtvis, man flaggar upp för vad man samtidigt förbereder för rent organisatoriskt. Och utvecklings, eller förändringen i utvecklingen där. Man måste ju liksom göra om det här på något vis. Och det går liksom inte att skulda och skriva allt på en gång. Och så det här måste bli en glidande övergång på något vis. Och då måste det här kunna hanteras efterhand. Och det står vi inför nu här. Och det är ju ingen idé att säga att det kommer falla nästa vecka. Men man har ju så att säga anslaget till det. Den som vill få ut mesta möjligt av sin bostadsförsäljning ska slås till senast 2022 alltså. Ja, det är ASAP med andra ord. Ja, Biden-administrationen, ja, överväger att stänga ner en ytterligare pipeline då, så här i optiktider när man ändå har problem med energipriserna. Och då är det ju jättebra att då minska utbudet då i det här. Och det är ju faktiskt, blir ju priset mycket lägre av då, eller så. Och vi kanske kan göra som så att SD då och ja, eller något annat parti, V kanske de slår med, eller AFS, jag vet inte. Men vad som helst, kanske kan föreslå förbud för transport av brandfarliga ämnen, så får man inte köra då drivmedel på vägarna då i tankbilar och sådana grejer. Sen kan man ju till och med då kanske låta bli att få köra bilar med drivmedel i också då på en gång när man ändå håller på. Och fattar inte folk då vad det är frågan om? Då vet inte jag riktigt vad vi ska ta till för någonting. Det är liksom, ja, då är det som det är helt enkelt. Då är det lika bra att gräva loss Sverige från Ryssland och Finland och sen göra en stor kanal emellan och låta Atlantvattnet spola genom Östersjön och Kamchatka-krabborna äta upp allting som finns här. Ungefär så. Jaha, Xi kopplar greppet om makten när Kina väljer väg för framtiden. Och det här är ju någonting som är väldigt intressant, eller ja, rätt givet kan man säga. Och det är strategiskt planerat och utrikespolitiskt koordinerat. Ja, absolut alltså. Och det är helt tydligt för den som kan läsa innantill numera. Alltså. Det har kallats det viktigaste politiska mötet för Kina detta årtionde, 19:e centralkommitténs sjätte plenum, där det kinesiska kommunistpartiet Elit samlas för att skriva en ny politisk doktrin om hur Kina ska styras i framtiden. Det är tredje gången i partiets historia det här sker. 1945, alltså efter krigsslutet då, behövde Mao Zedong stärka sin position efter interna stridigheter i ledningen. Och ja, ni vet ju om tiderna i det här också och Mao Zedongs roll i det här. 1981, ja, ungefär när den här ambassadören vart försvarsminister skulle man kunna säga då, så här. Ja, efter interna stridigheter alltså då. Och 1981 befäste Deng Xiaoping reform- och öppningspolitik som formellt avslutade kulturrevolutionen, och nu alltså Xi Jinping ska skrivas in i historieböckerna som är de stora ledarna. Slutmålet för mötet som inleddes måndags på Jinxhotellet i Västlig Himmelska Fridens torg är att det nästa 400 delegaterna ska anta ett gemensamt uttalande om kommunistpartiet, märk väl nu alltså, och därmed Kinas historia de senaste 100 åren. Well, liksom. Jaha, se där ja. Den historieskrivningen ritar också utvecklingslinjer som styr framtida vägval. Säger de det, sa vi om 100-åringen som klev ut genom fönstret och försvann då. För att vara lite elak då, sådär, kanske. Ja, det är ju,
man ska man säga, fokus för politiken under kommande decennier kommer sannolikt att bli ökat, det ökade gemensamma välstånd, den kampanj som Xi lanserade i somras och som numera nämns i alla hans tal. Det handlar i stora drag om att minska de ekonomiska klyftorna och möta de demografiska utmaningarna genom att göra det enklare att skaffa barn. I konceptet ligger också ett ökat fokus på gemensamma värderingar, det vill säga kommunistiska partiets värderingar. Jag kallar det vad fan du vill, bara det är en fråga om rätt värderingar. Det går ju att kalla dem för marxistiska värderingar eller fascistiska värderingar eller homosexuella värderingar eller genusvärderingar eller humanitära värderingar eller... Det beror ju på vad de handlar om i sak. Inte vilken jävla etikett man sätter på dem. Det här med nominella värden, det är liksom vad det är. Ja, och läpparnas bekännelse, det är också vad det är. Så det är bra med den saken alltså. Jaha, omvalet av Xi som partisekreterare ytterligare mandatperiod väntas ske om ett år på partikongressen och fram till dess väntas personkulten kring honom bara växa, säger Wu Qiang, en för detta akademiker vid Tsinghua universitetet som är, ja, han är en av få som idag öppet vågar kritisera Kinas ledning och som därför tvingas lämna sitt undervisningsjobb. Ja, det finns ju ett fåtal personer som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter trots allt. Och de sitter ju ganska högt upp, det tror man till och med har fått klart för sig i svenska medier nu häromdagen. Och det var Expressen då, till exempel. Och de har varit i Svenska Dagbladet och de har varit i alla möjliga tidningar nu på sista tiden. Och det spelar ingen som helst roll i den här artikeln, men så vi kan väl ta det för vad det är då i alla fall. Den statliga nyhetsbyrån Xinhua skriver i ett inlägg på Twitter att Xi Jinping är en man med beslutsamhet och handlingskraft, en man som har djupa tankar och känslor. Och när SVT pratar med människor på stan stämmer de in i hyllningskören. Det kinesiska intellektuella som brukar ropa på förändringar och krav på reformer som liberaliserar samhället har snarare blivit impopulära. Ja, vem vet? Man kanske har sett sig om i Kina och konstaterar att de här miljardärerna som finns i den hårda diktaturen kanske inte är sådär jävla hundra. Kanske är rent utav så att Börje Ekholm inte är alls populär där. Ja, men det kanske är så att de till och med inser att de här människorna som kom hit från västvärlden exploaterade, de kanske till och med har kommit på att de importerade eller körde in massa jävla opium där. Och att det till och med varit opium, alltså det är ju skamlöst så det räcker alltså. Det är skamlöst så det, alltså gör upp med historien, ställ båda parter på samma mot varandra och liksom förklara att vi är överens om att det ser ut så här. Och det här är vår historia. Det tror väl fan att de tänker skriva om historien. Men skriva om historien efter den historieskrivning som vi håller oss med. Som håller på med den här kanalen. Ja. Ja då så. Vad är felet med det då? Om det är så det var. Att det inte gynnar oss nu. Nej, men det tror väl fan det. Det tror väl fan det. Och vi har oss själva att skylla absolut. Att vi lät det gå så här. Ingen snack om saken och det ansvaret tar vi. Men vi tänker inte bli tjuvkörda på något vis heller. Det ska man ha klart för sig. Från alla håll. Ja, det är ju en jävla trevlig situation att stå inför. Men det är nu den vi har och det är faktiskt trevligt så det också. När det gäller Riksbanken och den här jävla träskföreningen som den utgör då, den här marknadscyklar- och schamanföreningen där, så har de då olika lån och så vidare. Och man kan väl säga lite grann i den där grejen när det gäller hur mycket lån de har egentligen då. Vem är det som bestämmer i verkligheten? Så mycket kan vi konstatera att det finns ingen mekanisk koppling mellan Riksbankens finanspolitiska instrument, alltså räntorna då, ja, och bankernas långivning, det har ingenting med varandra att göra överhuvudtaget. Och det är en sån grej som Bank of England, chefer som Mervyn King och så här har konstaterat för länge sedan. Ja, öppet. I svenska medier, för säkerhets skull. Mm. Fint. Ja, och då undrar ju vän av ordning då liksom, ja, vem är det som bestämmer egentligen då då? De gör det ju inte. Om inte ens Riksbanken kan påverka bankernas långivning. Nej, för det kan de ju inte.
Det är ju banken själv som avgör när fan den vill låna ut pengar till vem. Det kan ju liksom inte Riksbanken bestämma. Det bestämmer banken helt själv. Och efteråt stäms det av med diverse kvotkrav inom Riks. Det är inte mer än så. Och sen tycker de vi ska tycka att det här är någonting viktigt. Nej, det tycker vi inte. Det är precis som trollkarn säger där. Estradör, schamon. No more, no less. Jaha. Ja, Sweden experimenting with rats on LSD to cure depression. Och vi kan väl säga så här alltså. Det här med narkotikan och Sverige. Svensk narkotikapolitik. Nils Bejerot. Carnegie-institutet. Jonas Hartelius. Farlighetsgrader på narkotika. Skulle aldrig utnyttjas politisk för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Aldrig någonsin. Man bara, va? Nej, de säger inte det. Och det tror väl fan det att de inte gör alltså. Och ja, jag vet inte om, ja, vi har ju snackat om det här 1 miljard gånger tror jag sådär, och om då Nils Bejerots döttrar och fan och hans mormor är här, och det är liksom, det är samma jävla skit igen, men det går lite sakta, men det börjar fästa nu i alla fall. Men läs gärna på om Jonas Hartelius och den syn som juristkåren har på Jonas Hartelius kompetens för att bedöma farlighetsgrader i de här sammanhangen alltså, och så vidare. Och det här då lysergsyradietylamid, alltså LSD. Det är ju ett gammalt preparat som tillverkades 38 då, och man skulle stimulera andning och blodcirkulation då, och så det ska administreras vid förgiftningar, och ja, det studeras omfattande 50-70-talet för att utvärdera beteende- och personlighetsförändringar samt för att uppnå remission av psykiatriska symptom vid olika störningar som en del av rationella utformningen på psykedeliska droger som förespråkade av kemister som Alexander Shulgin. Och ja, det här gick ju naturligtvis i stå då, big time, när man fick då det USA-initierade kriget mot droger. Va? Och det här är väl då, kan man säga, ungefär när de här gökarna i Sverige började hålla på med det här också. Det blir lite sådär. Och ja, kan det ha ett samband? Helt enkelt. Eller kan det inte det? Och i så fall finns det ett samband, så ja, då är det väl så. Och kan man tänka så här, den här Drug Enforcement Agency som Nixon initierade var ju egentligen då någonting som bakom ryggen på honom, precis som de här kupperna i Latinamerika gjorde där då Kissinger informerade Nixon om att så här gick det till liksom. Han hade ingen aning. Ja, och det var ju samma sak med DA, som man, det var för att de här underrättelsetjänsterna inte skulle kliva varandra på fötterna hela tiden, så hade man till en koordinationsenhet och så till att de där skulle hålla sig på sina respektive kant och som inte placka ihop i mitten och sådär. Så. Ja, men det där är lite som det är, helt enkelt. De trampar varandra på tårna för mycket, och då måste man ha en sån där. Och annars hade det spruckit på den delen då. Och ja, Greta Thunberg är inget barn längre. Hon borde granskas, ungefär som vi sa i början. Va? Och det här är ju, ja, vad ska man säga? Vad är Greta Thunberg för någon figur? Vi har gjort teckningar i saker, men de står vi för i den delen, för det är den roll det har fyllt. Liksom. Sen beroende på naturligtvis på vad hussen i fråga som, vi har ju till och med för länge sedan anfört då att på ena sidan telefoner, men då var det helt värdelöst att säga att det var Wallenberg. Då garvar ju alla här åt den också. Alltså det var ju värre här då än vad det var i förhållande till USA nu. Det gick ju inte att säga det. Så det var helt omöjligt. Så då var ju lite Rockefeller och Rothschild och sådär. Då gick ju lättare naturligtvis. Och lite grann är det ju så har man ju fått köra i USA också. De får ju plocka bit efter bit liksom. Det finns liksom ingen mognadsklimat för att börja vröla om skuldmättnad överhuvudtaget. Liksom. Det kan ju bara, nej. Det är ju som, alltså man höll föreläsningar där
ja, 2012-13, liksom, det var ju inte, ja, man ska säga, det var inte så många hemma på monetärmekaniken, om vi uttrycker så lite hovsamt alltså. Det var väldigt snällt uttryckt till och med. Sådär. Och frågan är då vad Greta gör för någonting. Det här har då en, ja, det här är ju Ann Heberlein då, och det kan man ju säga är ju vad det är. Men hon säger så här: den uppenbara risken är att Greta Thunberg bidrar till polarisering och banar väg för auktoritära och antidemokratiska metoder snarare än bidrar till att rädda klimatet. Därför, ja, uppmanar jag media att ta sitt ansvar och granska Greta Thunbergs påstående och retorik. Och kan man ju säga, Ann Heberlein, hon har förstånd nog och tror då liksom att vi kan faktiskt rädda klimatet. Ja, men det är ju liksom, det är färdigsnackat sen, alltså behöver inte säga så mycket mer överhuvudtaget. Ja, så. Men däremot så kan man ju säga så här att Greta har ju fyllt en ganska bra roll för att göra, locka fram en sån som Ann Heberlein som säger en sån här grej då. Det har ju faktiskt fyllt sin roll väldigt väl. Och hon gör, säger ju sådana saker nu. Liksom, du kan ta den här jävla, det här jävla klimatmötet och köra upp det i VA-gången liksom, med godståg. Och det verkar inte göra någon skillnad, för du skulle inte märka det ens om den körde in ett godståg där. Hon håller sig liksom, hon är ju, det här gör ju hon bra, alltså så. För det vi håller på med, för upplysningen, alltså, det gör hon ju helt uppenbart bra. Sen må man ju tycka att det har varit som det har varit och så vidare. Men det här har ju i alla fall... Man får ju nästan bli lite förvånad om inte de här kvantumdatorerna som i andra sammanhang klarar av att räkna ut på, ner på personnivå i många sammanhang, alltså vad som ska vara vad och vad som kommer hända och varför. Inte hade tagit med en sån grej. Och dessutom är ju det här gänget inte särskilt långt stående ifrån investorsfären. Och det har vi ju sett prov på när Investor har uttalat sig, eller Wallenberg har uttalat sig då, till förmån för Greta Thunberg och klimatmöten i Davos och så vidare. Där hon omedelbart fick tillträde och fick träffa på, fick träffa alla. Vem i helvete har det inflytandet över den församlingen? Stackel på. Stackel på. Behöver knappt dra det ens, kan jag tänka mig. Som sagt, ja, presidenter är inte kungar, och det är alltså en domare som ger tillstånd att publicera de här dokumenten angående upploppen i januari. Kapitolium i DC där då, och i Washington. Ja, vad och vilka hemskheter kan det här komma föra med sig upp i ljuset av verkligheten? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Och som sagt, det här handlar om att, ja, utomlands så tycker man då att, ja, man minskar på kraven för att könsbyten helt enkelt för 12-åringar. Ja, det är väl jävligt seriöst. Mycket bra helt enkelt, ja. Och den här Jake Sullivan är alltså den här nationell säkerhetsrådgivare alltså, och det är bara som det är. Det här är så kontrollerat som det någonsin har blivit. Någonting har blivit. Det här är bara, det har säkerheten kommit på sig alltihopa. Och lustigt nog är det vi har sagt också. Och ja, Macron vill bygga fler kärnkraftverk, och det ville tydligen inte Tyskland, så det, ja... Glada tyska med andra ord att vänta i de här sammanhangen. Frankrike kommer att bygga fler kärnkraftverk för att möta ökade energi- och klimatkrav, meddelade president Emmanuel Macron. För att garantera Frankrikes energioberoende och nå våra mål, speciellt koldioxidneutralitet före 2050, kommer vi för första gången på decennier att bygga nya kärnkraftverk i vårt land, sa Macron. Ja, men det var väl roligt, och det måste bli naturligtvis en oerhörd succé alltså. Och sen lägger han till då att sen landet kommer även att fortsätta utveckla förnybar energi, lovar han. Frankrike, som får merparten av sin energi från kärnkraft, bygger för det tillfället en ny reaktor i Normandie. Men en plan på att bygga 6 nya reaktorer har lämnats i regeringen av energiföretaget EDF. Och nu har jag inte tittat, men man kan ju alltid slå det där då namnet på bolaget EDF och slå ett litet ABB efter och se vad man hittar. Och som sagt, stackel är stackel, så det kan ju mycket väl vara som det är ändå nu. Det behöver ju inte vara något dåligt på den, i den meningen, menar jag. Ja, och vidare så har vi väl då någon liten handelsbank som tycker att man ska skaffa buffert för energipriserna. Och det är väl klart att det ska bli 10 lax liten då. Och hushållen kan behöva större sparbuffert för att hantera snabba lyft och i energipriser framöver, varnar Handelsbankens chefsekonom
ja, Kristina Nyman alltså, och ja, hon höjer samtidigt bankens prognos för att det ska vara, komma 7 goda år och såna här grejer och så. Ja, men ja, det är ju lite som det är, och inflationen är ju vad den är, och vi kan man säga så här, risken för stagflationer tycker de inte finns, och det finns ingen skuldmarknad av det här, och ja, vi kan väl säga så här att ja, det är ju som det är helt enkelt. Och nu för din är det ju faktiskt på det viset också att när man uttalar sig då i en tidning till exempel som Epoch Times, eller jag gör det då, så då får man faktiskt en, ja, för detta, eller en professor emeritus då som sitter i Nobelkommittén emot sig. Så, ja, det är inte Expo som kommer. Nej. Och det beror på någonting. Det beror på någonting. Det handlar om att de vill ge legitimitet till sitt argument i form av en riktig systemkännare. Perfekt. Ja, ja, det blir som det blir. Som sagt, ICA-handlarnas förbund och AMF lägger bud på ICA. Det här har vi ju varit på en stund, och vi konstaterar ju lite sådär, ja, kallt att, ja, det där är ju precis som Cementa, och det är precis som gruvindustrin och samma gamla vanliga, och ja, vad ska man säga? Och så finns BlackRock i bakgrunden i det här. Och det gäller att bryta jävla cementmonopolet. Undrar om det beror på om man ska bryta det här jävla stålmonopolet också kanske. Kanske rent utav det här jävla skogsmonopolet också. I den meningen. Kan det vara så? Kan det vara så? Mm. Skulle det kunna vara. Faktiskt. För är de här monopolen korrumperade, då blir det en oerhörd korruption på samhällskroppen. Är det korrumperat eller inte? Ja, Sverige har ju de jordens mest korrumperade industrialister. Till och med enligt då, ja, det här Transparency International. Med sitt index där. Ja. Ja. Men det är inte korrumperat. Nej, nej, nej. Då vet vi. Då vet vi. Ja, fint. Hälsa morsan. Ja. Och BlackRock och allting. Som sagt, det är omvälvningar på gång. Och det är så att livsmedelsmarknaden står inför den förändringen. Det ska inte vara så mycket jävla handlare som skär emellan överallt. Mellan producent och kund. Det finns alldeles för många sådana led i det här. Och det är helt värdelöst för alla parter. Utom handlarna, naturligtvis. Där är det inte så värdelöst. Jaha, vi står inför stora förändringar, säger ICA-handlarnas förbunds vd. Och det kan man väl säga låter som nians understatement. Och man kan väl säga så här, att en tillsynsmyndighet mot kartellbildning och som gick igenom deras system och deras inköp och allt sånt och hade en kvantdator i förfogande skulle avslöja den här kartellen på en halv sekund, eller betydligt mindre än så, men ändå, det skulle gå på en gång. Och vår modell, som är 105 år gammal, bygger på fria handlare i samverkan, har funnits i olika organisationsformer, och det är väl endast åtta år som vi har varit i noterad miljö, och nu ska man lämna börsen. Och det här, så att säga, det här handlar om att det här är en slags kartell som pressar upp priserna, och det är ju som sagt vem som det här tillfaller i de här sammanhangen, det tror jag de flesta har klart för sig också som följer den här kanalen. Och så kan man inte ha det. Vad händer om man visar upp själen istället för röven då, undrar då en skribent i Expressen. Och ja, eller då i förlängningen tycker vi då, varför motarbetar kvinnan själv sin själsliga utveckling som människa i en så stor utsträckning så den går med på de här sakerna? Ja, det kanske inte ska, männen ska beskyllas för det i alla fall. Det är ju faktiskt människan eller kvinnan som gör sitt eget val i den delen alltså. Hur kommer det här sig egentligen? Kanske ska börja där så vi får lite nivå på den här debatten, och då skulle det faktiskt vara lite trevligt att vara med i den här diskussionen och så att säga prata till varandra i ett klimat där man ser varandra som jämställda i det här, i kommunikationen. Det skulle ju vara lite trevligt. Faktiskt. Och jag tror det skulle vara välbehövligt för Sverige och den svenska befolkningen och det svenska samhället. Riktigt välgörande. Jag skulle vill till och med kunna påstå att vi skulle kunna göra eller utgöra
ett föredöme för andra länders befolkningar i den meningen. Jag tror vi är bra på det här i Sverige, faktiskt. Jag tror inte mycket om den svenska mannen av godo i övrigt. Men faktiskt, i den delen så finns det faktiskt en hel del talang. Den har vuxit fram på grund av den här miljön som vi befinner oss i. Och det tror jag är extremt viktigt att ta fasta på. Ja, advokat fälls för grovt penningtvättsbrott naturligtvis. Och det är ju advokatyrens roll i samhället. Och det inrymmer en hel del komplicerade advokatetiska spörsmål det här faktiskt. Det här handlar om. Och ja, han penningtvättar här och hovrätten skriver i domen att man kan tänka sig situationer där man agerar helt i enlighet med god advokatsed och ändå gör sig skyldig till brott. Och det kanske, vad ska vi säga, beskriver situationen lite grann så där. Och hur har det kunnat bli så? Ja, det är väl kanske så att den här seden då, goda advokatseden, har varit lite väl dynamisk rent utav då. I förhållande till lagstiftarens mening. Bakom lagen alltså. Ja, och så. Och vad är det här då då? Och ja, han tycker att det är ju lite sådär problematiskt sådär. Och han tänker överklaga naturligtvis ända upp till HD där. Och HD är ju vad det är en riktig skitsoppa. Det är också som alla andra instanser i det här landet. Jag hoppas och tror att det här är ett mål som innehåller så speciella omständigheter att det kan intressera högsta domstolen. Jag tror att det skulle kunna fatta ett beslut som skulle vara av betydelse för alla advokater här i landet. Och det låter ju faktiskt välgörande om det är så. Men och det är ju bra om det blir så. Givetvis är det, och det är, vi får verkligen hoppas att det blir så. Men man ska med därmed inte tro att det är det enda sådana beslut som behöver fattas i det här landet. Det finns några till faktiskt. Det är ju så att det här, ja, rättsordningen som vi har i det här landet nu är tillkommen grundad på saker som befinner sig långt bak i tiden och med vissa typer av värderingar och så vidare så här, och med koncessionsordningar och hej och hå i det blå alltså. Ja, det är och trycksfrihetsförordningar och regeringsformer och så. Det är lite sådär alltså eljest alltså. Vi får nog finna oss i det, tar en tid, vi kanske behöver lite internationellt stöd, skulle vi kunna säga, stöd alltså. Ja, sådär, och det kommer vi säkert att få också, vad det lider. NASA skjuter, med avseende på det här så skjuter NASA fram planerna på bemannad resa till månen, naturligtvis alltså, och ja, det är väl bra att man gör det kanske ovanpå allt det här. Och vad det där mynnar ut i, det lär vi ju bli varse vad det lider, och så lägger vi inga mer tankar på den saken just nu kanske. Vi har ju bara i minnet sådär. Och ja, krisen kommer lägligt för Polens regering, säger man då det här. Och ja, nu skriver då Wolfgang Hansson att Lukashenko har börjat importera migranter och skicka dem mot EU alltså. Och ja, vad ska man säga, det låter ju dramatiskt alltså. Han importerar migranter och skickar dem mot EU. Rena legosoldater är det. Men man ska vara försiktig med vad man anklagar andra för då i så fall, tror jag. Det kan ju vara bra, kanske. Eller nej. Ja, men det är lite kul, tycker jag nog ändå alltså. Ja, och prins Harry, han sitter lite på förhand i informationskedjan här också, så han varnade då Twitter-chefen Jack Dorsey om den politiska stämningen i USA en dag före stormningen av Kapitolium. Och ja, jag varnar honom för att hans plattform tillåt att en kupp i sensatset, så det skickade han ett mejl dagen före därom. Och ja, som sagt, det var ju det där med informationsrörligheten och när hamnade vilken information var och varför. Och det där är ju lite sådär eljest, får man nog säga, och jag tycker nog att det här borde folk börja tänka till nu på. Så bara. Jaha, och ja, Google åker på lite böter då, 2,4 miljarder euro då, ungefär 24 miljarder kronor med andra ord, för att ha prioriterat sig själva i det här, och det blir som det blir alltså naturligtvis. Och
Och vi konstaterar att nu är det så att Russiagate stavas problem för den amerikanska djupa staten, skriver då RT i en lång beskrivande artikel i de här sammanhangen. Och om Russiagate-bluffen och den djupa staten och vad det är för någonting och så vidare. Och det är helt öppet, och det gör ju naturligtvis då att svenska medier står ju där de står, och det spelar liksom ingen roll att de försöker lite grann på kanten nu. Sådär. Det visar sig att SIDA har, eller säga Sverige har, inget rättsligt samarbete med Somalia. Det framkommer ur en artikel där skolans pengar ska ha gått till sexklubbar då. Och ja, det framkommer då att det går inte att komma för så mycket fram med de här pengarna, sexklubbsköp och annat, vad det är då för pengarna. Eller Sverige har inget rättsligt samarbete med Somalia. Och det innebär ju att om SIDA skickar pengar till Somalia, så måste ju det i så fall bero på att de inte har upptäckt att Sverige inte har något rättsligt samarbete. Annars är det som att ge bort pengarna till den första som snor dem. Det kanske säger någonting också. Då, man vet ju inte. Och med det, kära vänner, så vill jag påstå att jag har pratat klart för idag. Och jag tycker det här går fantastiskt bra. Och jag hoppas ni uppskattar er egen insats för vad den är. Den är fantastisk. Det är så roligt att se. När såg ni förresten ett troll senast på sidorna? Det är dags att hålla käften, helt enkelt. Det är inte mycket att komma med längre. Det är alldeles för stark medvetenhet för att de ska tassa in med sitt jävla tisseltassel. Och ja, vi får väl önska varann en trevlig onsdagkväll, så hörs vi senast på fredag. Hej och trevlig kväll.